Ja, då säger vi varmt välkomna till Sparbanken Lidköping Arena och den här matchen mellan de två kombatanterna Villa Lidköping och IFK Vänersborg. Och Viktor Bergqvist som är med mig här, vi ska försöka lotsa er igenom den här matchen som alltså är den sista matchen i årets upplaga utav Vänercupen. Det är alltså det sjunde året som Vänercupen spelas och regerande mästare, ja, det är IFK Vänersborg. Viktor, lite kort om förutsättningen inför den här matchen. Vad är det som gäller för de båda lagen för att kunna bära bucklan med sig härifrån? Ja, de är ganska enkla. Vänersborg måste vinna ganska stort för att vinna titeln. Hur stort? Några extra mål. Det är faktiskt inte mer än två mål. Två mål. Så passerar de Villa Lidköping. Så är det. Och Villa måste givetvis ta minst en poäng då för att vinna Vänercupen. Mm. Och Gripen kommer att sluta två eller tre i den här gruppen. Man har gjort om Vänercupen i år. Tidigare år har det varit en fyrlagsturnering. Nu är vi nere på tre lag. Varför då? IFK Kungälv som fick dra sig ur med tanke på att de blev nedflyttade till Allsvenskan. Historien kände nog till de flesta. De var givetvis inbjudna men valde att hoppa av. Sen då hade vi möjlighet att göra via matchform, alltså dela ut matcherna lite mer på veckorna än att bara ha det över en helg. Det sliter ganska mycket på spelarna att spela följtidsmatcher på en och samma helg. Mm. Och just nu då så är det så att Villa leder den här gruppen på två poäng. Man vann över Gripen med 4-2 och två plus mål. Två är Gripen på två poäng också. Man slog Vänersborg, för er som inte har hört det tidigare, så var det så att i onsdags mötte Vänersborg Gripen och Gripen vann med 4-3. Förvånad över det, Viktor? Ja, men lite är jag ju. Men det kanske var så lite att motivation slår klass. Jag vet inte riktigt, men Gripen tycks ha gjort en bra match och Vänersborg något sämre. Det är kul att det kan hända. Mm, och det innebär också att Vänersborg står på 0 poäng och minus 1 då inför den här avslutande matchen. Vi har fått ut spelarna på banan, ja, i alla fall vitklädda IFK Vänersborg och dagens domartrio. Det är huvuddomare Jakob Liljegren med assisterade domare Ludvig Hallqvist och Gustav Rydberg. Fjärde domare idag, det är Thomas Hofling. Det har varit mycket snack, Viktor, om tre ryska spelare i Vänersborg. Vill du kommentera någonting kring det? Jag tycker det är häftigt att svensk bandy och då givetvis IFK Vänersborg lockar hit dem. Det betyder mycket för svensk elitbandy och hela ligan och publiken och barnen och allt vad det heter. Så jag tycker det är häftigt. Sen hoppas vi att på något sätt att de får ihop det. Det kommer ju ta tid att få ihop det här laget, tror jag, men för deras egna skull så hoppas jag att de får ihop det. Mm. IFK Vänersborg som åkte ut i kvartsfinal här säsongen som gick. Och det har man gjort de senaste åren. Man har en semifinal som man spelade, jag tror det var säsongen 2004-2005 någonstans, som bästa merit. Och Villa Lidköping som spelade SM-final emot Västerås tidigare i våras. Det blev ånyo en förlust i en final, den fjärde i raden. Har vi att kommentera någonting om det? Ja, men jag tycker väl att att vi tar lärdom och vi kommer närmare och närmare. Det finns ju ett uttryck som våran vän med Muren sa efter 90 minuter, att ju fler finaler vi spelar ju närmare kommer vi ett guld, och det ligger ganska mycket där. Så det handlar ju bara om att fortsätta prestera och se till att vara i final. Till slut kommer det. Så är det. Nu kommer även de blåklädda spelarna i Villa Lidköping ut och vi ska också passa på att ta laguppställningarna. Och vi ska också få lite grafik på det där. Och då är det så att vi kommer börja med bortalaget och gästande IFK Vänersborg. Där ställer man upp med målvakt nummer 15 David Borvall. Och på vänsterhalven så har vi nummer 21 Emil Wiklund. Sen på vänsterbacken så spelar man med Simon Blomqvist som är ny från Broberg i år. Någon kommentar kring Simon? En spännande kille som gjorde bra ifrån sig i Broberg senaste säsongerna. Och det är väl det han har blommat ut. Så jag tror, ja, vi får se. Jag har inget direkt mer att
tillägga kring honom. Nej, sen har vi en nykomling till på Libron, Pavel Bulatov. Ja, det är en rysk försvarsgeneral som har spelat i ryska landslaget i många år. Och, ja, det ska bli spännande att se han. Enligt rykten så skulle man tydligen flippa en hel del på honom för att komma till bra lägen. Mm, en riktig klass värvning i alla fall från IFK. Absolut, absolut. Mm, högerbacken har vi en egen produkt i Rickard Kamperin Wallin. Och sen på högerhalven så spelar man med Robin Lundqvist, också en egen produkt. På mitten där är det nummer 8 Felix Persson som i fjol kom till IFK ifrån Edsbyn. Också en ung spännande kille. Mm, född 93 va, om jag inte minns fel. Mm, precis, född 93 ja. Stämmer. Bredvid sig har han en kanske ännu mer spännande spelare, nummer 44. Som ju är en, eller den sista, höll jag på att säga, den andra utav tre ryska nyförvärv i IFK, nämligen Nikita Ivanov. Ja, det är ju en spännande bandyspelare. Han har ju förflutit inom hockeyn, valde bandy ganska sent. Men kände väl att han kunde blomma ut ordentligt i bandy. Är väldigt snabb på skridskorna. Kommer gå fort när han får möjlighet idag. Mm, och ute till höger bredvid sig har han nummer 7 Sergej Lomanov junior. Ja, han behöver väl inte ha någon större förklaring. Världens bästa bandyspelare. Det är ingen snack om saker. Han är grym. Sätter punkt där. Och på vänstersidan kör man med ett annat spännande nyförvärv. Nummer 79 Robin Örlund från Örebro. Ja, det är en spännande talang. En yngre förmåga som du säger kommer från Örebro. Som återigen fostrar bandyspelare. En spännande kille som var väldigt drivande i P19-anslaget i fjol. Mm. Så det blir spännande att följa. Och på topp så har man nummer 57, Jocke Hedqvist. Jocke har varit många säsonger i IFK nu. Ja, den skarpskytten. Han ger aldrig upp. Han hänger sina mål. Han är duktig. Mm. Avbytare, det är nummer 87, Mikko Lukarilla. Och på topp en comebackande spelare som ska bli mycket kul att se vad han kan prestera. Alexander Majborn. En riktig bandyprofil. Ja, verkligen. Det är sådana som behövs för svensk bandy. Mm. Mitten byter man med Johan Kock, nummer 55, och nummer 22, Alexander Sittoni. Halvbyten sker på nummer 13, Olle Berglund. En kille som kom från Sandviken i fjol, men har sina rötter i Karlstad. Stämmer bra. Stämmer bra. Härligt. Bra att du håller med i alla fall. Jag håller med. Och sen har vi också nummer 5, Mattias Johansson, som faktiskt är från Lidköping från början. En lischpöjk. Kom ifrån IFK Kungälv när de degraderades. Absolut. Mm. Villa Lidköping, de mönstrar i mål Jesper Timfors. Och sen så har vi Martin Johansson som libero. På backpositionen bredvid så har vi Martin Andreasson och Tobias Backman. Halvpositionerna, ja, de spelas utav Petter Björling och nya unga lovande spelaren som har bollen nu för övrigt. Nummer 7, Joel Broberg. Någon kommentar kring Joel där, Viktor? Ja, det är en kille som har varit med nu sedan bandyskolan i Villa. Gått hela vägen. Också håller på att genomgå våra projekt 16-talag. Han har en ljus framtid. Duktig bandyspelare. Mm, innan vi går bollen vidare där med det så ska vi titta på Sergej Lomanov som skjuter utifrån på täckande Martin Johansson. Ja, det har ju varnat för att det kan bli ett högt tempo i den här matchen och det är väl någonting som vi kan hoppas på också kanske. Vi ska avsluta med Villas lagutställning. Man spelar också nummer 83 Daniel Andersson, 91 Johan Esplund. Nummer 10 här, David Karlsson som får ett friläge direkt. Och kan han smälla in 1-0? Nej, utan Borvall gör en jättebra räddning. Och på returen är han där igen, David Borvall. Börde ifrån Bollnäs och med ett förflutet faktiskt i Villa Lidköping för någon säsong sedan. En väldigt duktig frilägesmålvakt, ska vi säga. Lugn och sansad. Och som sagt, det startar i ett högt tempo, precis som jag Nikita. Trott. Nikita skjuter och enkel plock potatis för Timfors i mål. Om nu potatisen växer upp i luften, det kan man ju fundera på. Men det borde varit äpple om inte annat. Va? Jaha. Om Socko tittar på den här sändningen tror jag att han kan kommentera det på ett eller annat sätt. Han kan twittra lite. Ny spelare i Villa Lidköping, nummer 21 Axel Ekholm, kom ifrån Kungälv. Och vi har ett frislag för Villa Lidköping 15 meter in på offensiv plan halva. Men det spårar med sig en klack också, det är kul.
Ja, han kommer med en supporterbuss, vilket tyder på att intresset i Vänersborg är otroligt stort. Jag ska säga också i Villa Lidköping att man har Martin Karlsson. Samtidigt som Daniel Andersson plockar ner en jättefin lyrboll och sätter 1-0 bakom David Borvall. Och detta redan i den tredje matchminuten. En svettig nedtagning. Lyran kommer ifrån, han är med och ser det. Nummer 22, Martin Andreasson. Martin Andreasson som ifrån sin backposition levererar en jättefin lyra. Och Daniel Andersson, han suger ner den. Och på ett ganska behagligt sätt kan han runda Borvall som lite står på högerhälen där och förflyttar sig. Ja, så att det älskar jag. 1-0 då alltså till Villa Lidköping. I Villa Lidköping som vi också säger 12, Tim Persson, 19, Kristoffer Norin är med och spelar och det är laget komplett. Så ska Vänersborg då försöka att replikera Villas tidiga ledning i den här matchen. Då kommer Örlund, det är väl här nere, nyförvärvet ifrån Örebro. I samspel då med Sergej Lomanov junior. Esplund kan komma emellan med klubban men lyckas inte behålla bollen. Istället så har vi Robin Lundqvist som gräver fram bollen till Nikita som kommer in på ett bra sätt i Villas straffområde. Men Martin Johansson är med på noterna. Bollen spelar sedan vidare ut till Jesper Eriksson på mitten som samspelar med Johan Esplund. Esplund väljer att lämna bakom ryggen till Kristoffer Norin som hittar över till Björling. Ja, man känner lite på varandra samtidigt som Norin får ett skottläge utifrån och en bra räddning på nytt utav Borvall som är med på noterna. Ja, jobbar mycket med benen Borvall. Släpper mycket returer. Det som man kan dra fördel av. Mm, kommer Lundqvist igen då för IFK. Samtidigt som Örlund försöker att få med sig en hörna men fastnar på blåklädd villaspelare. Axel Ekholm hårt uppvaktad av Vänersborgs spelare men lyckas reda ut situationen samtidigt som då Timfors sätter igång bollen på Johan Esplund. Vänersborg faller hem med hela sitt lag samtidigt som Villa försöker att förflytta bollen lite i sidled för att öppna ytor. Och Villa har ju påbörjat något av ett nytt spel den senaste säsongen sen både Johan Sixtensson och Magnus Myrén har tyckt att man kanske ska vårda boll på ett annat sätt än man har gjort tidigare. Och jag missar av Belatov. Belatov som får problem med en lyra samtidigt som Axel Ekholm inte lyckas hitta adressen på Kristoffer Norin på den bollen. Ja, det här nya villaspelet, vi ska beröra det lite också. Man försöker alltså att hålla i vårda bollen. Robin Örlund som skjuter ett skott som täcks utan villaspelare. Man försöker alltså hålla bollen inom laget och alltid spela på en spelare som är rättvänd och på väg framåt i banan. Kanske lite mer kontrollerat spel än vad vi som följer Villa har varit vana att se genom åren där man har blandat och gett på ett helt annat sätt. Ja, men så är det ju. Framförallt så har vi lagt väldigt, väldigt stort fokus på att få en tät defensiv som visade sig i fjol och var väl fungerande. Och vi släppte också in minst mål, om jag inte minns fel, i hela elitserien i fjol. Och det är klart att det är vinstgivande. Men som du säger, också spela på rättvända spelare hela tiden. Mm. Tim Persson som får med sig ett offensivt frislag. Tim som var skadad stora delar av förra säsongen. Mm. Men som nu finns tillbaka i laget. En fartspelare, han ger mycket injektion och energi när han är ute på banan. Ja, det stämmer bra. Väldigt, väldigt mycket energi. Han är ju kort, men spelar väldigt, väldigt fysiskt. Stabil kille. Mm. Börde nerifrån Vetlanda, gjorde ett antal säsonger där nere i gulsvarta VBK. Innan han då som junior, sista års junior plockades till Villa Lidköping. Ja, lagen känner lite mer på varandra nu. I början hade man några offensiva räder direkt i inledningen men nu värderar man lite mer, håller i bollen på ett annat sätt. Det har gått 7 minuter och 1-0 ledning till Villa.
Bra spelat. Så kommer med Kristoffer Norin in i straffområdet. Snyggt. Och Kristoffer Norin gör 2-0 för Villa Lidköping. Bra anfall. Bra anfall. Bollen spelas ut på höger, Villas offensiva högersida. Och när Kristoffer får den där möjligheten så gör han inget misstag. Det är Espen som släpper ut en bra passning. Och så viker han in på en gång. Han drar två spelare och sätter den i bort. Och det är bra Norin. Mycket bra. Kul. Fin prestation av Kristoffer som gör sitt första mål sedan han kom tillbaka till Villa. Ja, stämmer. Efter en treårig session i Kalix. Och som sagt också en bra passning utav Johan Esplund ganska mitt på IFKs planhalva. Vad ska Vänersborg göra för att komma in i den här matchen nu, Viktor? Underläge 2-0, 8 minuter in, och man måste vinna med 2 mål. Ja, men så är det. De måste ju på något sätt luckra upp Villas defensiv här så de får lite ytor för att komma in. De har ju haft några lägen så där, men vi får se lite om de hittar på någonting här. De har ju duktiga fartspelare nu i Vänersborg med tanke på att både Nikita och Lomanov och Kock som har bollen här. Och vi får se, men Villa är väldigt täta. Johan Kock som du nämnde spelar ut bollen där på Simon Blomqvist, den nya spelaren från Broberg, som dock slår en blindpass rätt på en Villa-spelare. Och nu är vi med offensivt igen i Villa då, som får Kristoffer Norin som får häng över axeln när han ska försöka avsluta in i straffområdet, men ingen straff med sig, utan nej, det är ingen straff. Bollen går vidare ut till ett inslag för Villa på Vänersborgs planhalva. Ja, som sagt, vi har fått sett ett ganska pikt Villa i inledningen till skillnad från matchen emot Gripen senast. Här dansar Björling in i bollen till 3-0. Går och följer hela den förlängda mållinjen och kan själv placera in 3-0. Vi har inte ens 10 minuter spelade, 9 och 15 ungefär, 9 och 20. Och 3-0 till Villa Lidköping. Kan det komma en timeout ifrån han kommer IFK? På en gång. Jajamän, Stefan Karlsson, han tar timeouten med en gång. Han dansar och hela vägen på linjen, bollen. Ja, bra inledning måste jag säga. Kul att de har ryckt upp sig så här mycket sedan matchen mot Gripen senast. Är du förvånad att man har den här matchbilden och liksom är så offensiva till skillnad från matchen mot Gripen, och man kanske inte ville gå så mycket offensiven, upplevde jag? Mer enmansåkning. Ja, men alltså, nu har vi ju fått två gratislägen från Vänersborg med två blindpass. Det är klart att vi tar vara på dem. Alltså släppa bollen till fel villakille, det är ju straffbart givetvis idag. Då går det fort och sen spelar vi smart. IFK som inte har haft några såna jättefarligheter. Man hade något skott på distans utifrån som plockades ner. Vad ska man hitta på för att ta sig in i matchen igen? Du var inne på tidigare att man liksom måste kanske fundera på om man ska göra någon förändring eller sådär. Ja, men alltså det Vänersborg gör nu tycker jag, alltså de åker ju en och en in i vårat försvar. I vårat samlade kollektiv, och då blir det inte lätt. Det blir jättelänkigt att försvara sig mot det. Då behöver vi in och dra i oss lite och vända ur och få med sig ett par vitklädda här nu då, som kan ligga lite närmare bollhållan. För att få alternativ och få med sig våra defensiva gungning. Robin Lundqvist, och nu går det fort, som sätter fart då för IFK. Lomanov spelar ut till Sittoni som försöker hitta Lomanov inne i Villas straffområde. Johan Kock följer upp med och försöker. Och där har vi ett praktiskt exempel nu då. Nu drar ju Lomanov i 100 km timmen rakt upp i våran defensiv. Det händer inte så mycket då. Lagen är väldigt duktiga på att försvara sig. Villa då med bollen som transporteras in utav Jesper Eriksson på den offensiva planhalvan. Petter Björling hittar Tim Persson som dock går stopp tillfälligt i Vänersborg, ska vi säga. För nu får han tillbaka bollen ifrån Jesper Eriksson som får
fram bollen till honom, och på returen så har vi också fram jag tror det är Axel Ekholm som är framme där, ja. Men Borvall är med två gånger om. Vad synd, det var ett bra läge. Axel Ekholm nere på egen plan och halva hämtar boll. Andreasson spelar Tim Persson, och Persson hittar tillbaka till Ekholm som dock inte lyckas bättre än att bollen erövras av IFK. Så vänder spelet igen då. IFK som tar ny fart. Där vi har Emil Wiklund som inte riktigt tittar ut på Sergej Lomanov som han hade tänkt sig. Det läste jag också även idag, att Emil Wiklund har valt att förlänga sitt kontrakt med Vänersborg till säsong 18-19, om jag inte läste fel. Okay. Spännande, ja. Redan nu i september månad och förlänga kontrakt. Verkligen, men en jättebra påskrift för IFK givetvis. Absolut. Emil Wiklund som är med i Svenne Olssons landslag. Blindpass från Andreasson. En passning ifrån Andreasson rätt på Vänersborgs spelare. Tyvärr så får vi inte fram någon passning till sin offensiva kamrat där. Sen blir det en pååkning i Villa straffområde. Oj, oj, det där såg ju inte så där jättefint ut. Jag tror inte Martin Karlsson i det här fallet ser Martin Johansson skymmer Felix Persson i det läget och får upp någon hand i en reflektion där. Ja, vi ska se om vi kan kanske kan få en reprisbild till på den. Nej, det var inte möjligt, säger tekniken här. Nej, det såg ju ut att kunna gått riktigt illa, men han är uppe på benen igen i alla fall här nu och får applåder utav den publiken som är i arenan. Felix Persson där, precis som du sa. Nyförvärvet från Edsbyn i fjol som har enligt rapporter gjort en fantastisk försäsongsträning. Ja, det sett stark ut enligt de rapporter jag fick innan matchen här. Tränar på bra. Det är kul att de yngre trycker på ordentligt. Det är hyfsade värvningar givetvis som Vänersborg har gjort här nu, och då är det klart att de känner sig jagade och vill bli bättre. Mm, slarva Villa med bollen igen. Tobias Backman som får problem när han uppvaktas av Vänersborgsspelare. Samtidigt som vi hör att det just nu är 3 minuters tillägg på den första halvleken. Vänersborg då som får ett offensivt frislag med sig. Jocke Hedqvist väljer att sätta igång den på Johan Kock. Kock som spelar vidare ut på Emil Wiklund som är inne och försöker att sprätta med sin hörna, men inte lyckas med det. Istället så rensas det undan utav villaförsvarare och Martin Karlsson. Men bollen tillbaks till Vänersborg. Vänersborg som tar fart på egen planhalva. Lundqvist. Så det är det vi tätar. Stöter på patrull ifrån Emil Axel Ekholm. Så det är Vänersborgs boll igen då. Mm, lite små slag och rackartyg i alla fall. Är det derby jäveln som lever upp i spelarna, eller? Ja, men så ska det ju vara. Alltså, det här är ju Västergötlands stora derby. Framförallt Villa då, som har Vänersborg och Gripen kan ju möta Vänersborg med. Men det blir ju vårat derby, Villa Lidköping i alla fall. Inser jag mitt fatala misstag att jag under ett antal gånger också har sagt att det är Robin Lundqvist som har bollen. Men det är faktiskt Sergej Lomanov junior som har tagit över nummer. Lundqvist tröja. Så att för er som har uppmärksammat det så ber jag att få abdikera direkt ifrån tronen som kommentator. Om så önskas, då kan ni skicka ett mejl på avgå@jonas.se. Vänsterhörna, den första hörnan i matchen, och det är Vänersborg som får den. Emil Wiklund som skjuter över. Vänsterhörna Vänersborg, och den första i matchen, va? Mm, korrekt. Mm. Ska vi fylla på den på anteckningsblocket så att vi har något som är koll på statistiken också. Så är det Peter Björling som uppvaktas hårt på egen plan halva utav Nikita Ivanov, men han får också frislaget med sig.
Elfsborg har flyttat upp lite högre på Villa nu när man har bollen på egen plan. Ser du det? Absolut. Inledningsvis så backar man hem med hela laget, men man ligger lite högre upp i banan nu. Sätter man tryck på Petter Björling igen. Så fort man får bollen på egen plan så är man på med 2-3 man. Oj. Men, jag tog det stopp. Esplund kliver förbi 3, men det tar stopp på Nikita. Och så kommer Lomanov i sin favoritvinkel, skjuter. Och en fotparad ut av Jesper Timfors. Bra räddning ut till en ny vänsterhörna för IFK. Den andra i matchen och den andra för IFK. Då ska vi se då om det blir så att nummer 7, Sergej Lomanov, presenterar sig. Eller 57, Jocke Hedqvist kanske. 100 kronor på Jocke. Och det är Jocke som skjuter och det tar på täckande villaspelare. I stolpen. Och rens i stolpen, säger du. Ja, det är helt okej. Rensas undan i vilket fall som helst. Och mål blir det inte heller denna gång för IFK. 18 minuter spelade i Lidköping. Ställningen 3-0 till Villa. IFK kommer med 3 spelare på vänsterkanten som samspelar. Det är Lomanov, det är Kock och det är unge Örlund. Örlund dansar på Villas förlängda mållinje och spelar snett in till Lomanov som bara touchar den där bollen. Men den passerar Villas mållinje och rinner ut till en död boll. Villa får börja om med ett utkast. Johan Esplund med bollen på egen planhalva spelar Martin Karlsson som hittar i djupet. Kristoffer Norin, kan han få med sig bollen? Nej. Inte riktigt, han stannade upp precis i momentet när man var på väg att ta sig förbi sin försvarare. Och då vänder spelet igen. Riktigt böljande spel, alltså fram och tillbaka hela tiden. Men kolla här nu tutas det igen. Han har ju inte någon med sig. Får med sig en hörna. Får med sig en höger hörna och den tredje hörnan för Vänersborg denna match. Det förtar ju inte hans prestation givetvis Wiklunds och skapar en hörna, men samtidigt så måste de börja spela på fler spelare. Högerhörna, Jocke Hedqvist står som andra skytt. Nikita som första skytt, va? Nu flyttar Hedqvist på sig. Ska vi se då, bollen går till andra skytt som är Sergej Lomanov, men den tar i täckande rus ifrån Villa spelare. Och så täcks det undan igen. Men inte bättre faktiskt än att det blir till en ny hörna. Och det är den andra hörnan ifrån höger för Vänersborg. Den fjärde sammantaget i matchen och den fjärde för IFK. Nytt försök. Och man har ju ruskigt bra skytte. Det måste vi säga. Det går inte att få bättre. Nu är Jocke Hedqvist tredje skytt. Skjuter på Lomanov. Det var inte riktigt meningen, tror jag. Utan han gör en så klassiskt golfsocket. Stötsa till där för honom, ja. Och det blev ju en kanonpassning fram till Sergej Lomanov som dock inte kan överlista Jesper Timfors i Villamålet, utan ställningen fortfarande 3-0 till Villa. 21 minuter in i matchen. På tal om den här socket, där har du gjort ett par stycken i din sommaren här nu. Jag har ju kört mycket strumpläster, men det har blivit några socker, så det kan jag väl skriva under på. Och en fin lyftning fram till Mayborn som har kommit in. Alexander Mayborn som är tillbaka i elitseriebandyn i Sverige. Och en elitseriebandyn blir en profil rikare, måste man väl säga. Var ju fantastisk när han spelade i Sirius sensation för några år sedan. Han valde att lägga grillorna på hyllan och har utbildat sig till journalist. Men nu är han tillbaka. Esplund som försöker hitta en lång passning i djupet på Daniel Andersson. Men adressen är inte riktigt 100. Så den stoppas upp av IFK som nu kommer fram. Nikita på Villas vänsterkant. Hårt uppvaktad utav flera Villas spelare på vägen fram och får frislag med sig. Sätter igång bollen direkt. Mayborn som har den. Sprätta för hörna, men direkt ut. Daniel Andersson som är nere på egen planhalva spelar ut bollen till Martin Karlsson. Karlsson tillbaka till Andersson. Så går Johan Esplund i djupet och så en lyrboll av Andreasson igen. Men den blir alldeles för brant denna gången.
Bollen går död bakom Borvall i Vänersborgsmålet. Så försöker Vänersborg då bygga upp spel på egen planhalva. Jocke Hedqvist långt ner på egen planhalva och hämtar boll. Samspelar de då. IFK-grabbarna som idag spelar i vitt. Ut på Alexander Majborn då. På offensiv högerkant. Och han stöter på lite patrull. Tre villaspelare som uppvaktar honom. Men så är att man får ändå vinna tillbaka den där bollen. Men Villa får frislaget. Jesper Eriksson med bollen söker med en lyftning mot Norin. Och han touch. Norin som, det är touch på en Vänersborgsspelare som tappar fotfästet. Det är Bulatov som tappar greppet i dojan där. Och det blir en touch som leder till Villas första hörna ifrån höger. Då står Kristoffer Norin, Martin Andreasson och Martin Johansson uppställda som skyttar. Den går på Norin som klipper till. Åh, en bra räddning utav Borvall där. Men bollen är ju ändå rätt på honom, så den ska han ju ha givetvis. Han fick på ett bra skott där ändå, Norin. Ja, det är någonting han har utvecklat nu de senaste åren uppe i Kalix. Han har bra tillslag på bollen. Ja, kommer lyftning ifrån unge Joel Broberg mot nämnde Norin igen då. Norin som har varit väldigt mycket med i det offensiva spelet idag. Absolut. Han gör det bra. Det är ju för 3 år sedan när han flyttade upp till Kalix så hade Villa ett spelsystem. Idag ett helt annat. Så det tar lång tid för honom också att komma in i det nya. Och skaffa sig en och få en roll här i Villa idag. Johan Esplund som plockar upp en boll som han får problem med i IFK-försvaret. Spelar snett inåt bakåt till Jesper Eriksson. Eriksson spelar ut på Axel Ekholm, men Ekholm kan inte få kontroll på den bollen utan Borvall får börja om med en ny boll. Lomanov. Ut på Felix Persson. Persson som har med sig Lomanov till vänster men får inte fram bollen utan den stannar på Jesper Eriksson. Så vänder spelet åt andra hållet. Fram och tillbaka hela tiden. Men det är ju härligt att se på också, va? Nu kommer bollen så när fram igen, men Axel Ekholm får med sig det offensiva frislaget. Nära att de båda nyförvärven Ekholm och Norin kan samspela sig fram till ett nytt läge för Villa. Esplund som vägspelar med Vänersborgsspelare faktiskt. Jag har väl inte riktigt tänkt att det skulle bli så, men så var fallet. Nu vet jag inte riktigt vad man får frislaget för. Men offensivt frislag för Villa Lidköping. Vänersborg som ånyo tar sig in på Villas planhalva. Felix Persson med bra fart på grejerna igen. Spelar snett inåt till medspelare som sprättar upp på Villaspelare och Vänersborg. Ja, de får en ny hörna ifrån vänster. Jag tror det var Majborn. Jajamän, Majborn som fixade den hörnan. Ny vänsterhörna för Vänersborg. Deras 50 i matchen och tredje vänsterhörnan utav de 5 då. Och så har vi Emil Wiklund och Sergej Lomanov och Majborn uppställda. Luka Rilla står som första skytt, men det är väl bara skådebröd gissar jag. Ja, går på Lomanov som klipper till och täckande villaspelare gör att det inte blir något mål för IFK denna gång heller. 5 hörnor för Vänersborg, 1 för Villa Lidköping. 26 minuter spelade och 3-0 till Villa. Så ser det ut när Villa får ett bra läge att spela ut på högerkanten där det fanns mycket is, men man väljer istället att hålla i bollen, avvakta lite grann, äga lite boll, lura upp motståndaren lite på egen plan här. Joel Broberg som får lite problem med uppspelet. Stoppas upp och så vinns bollen utav Alexander Majborn i hård kamp med Martin Johansson, men Villa kan vinna tillbaka bollen. Daniel Andersson på egen plan hämtar fart och spelar ut på Jesper Eriksson.
Eriksson som har spelare med sig både på höger och vänster. Väljer ett centralt mittalternativ istället. Och så samspelar Andersson och Esplund. Esplund får läget precis i straffområdeskanten. Liggande spel, säger jag. Ligger in i straffområdet med den där bollen och dansar. Men domaren gör ingen signal för det. Villa fortsätter att äga bollen. Joel Broberg spelar till Daniel Andersson. En jättefin passning. Andersson till Tim Persson. Frilägger Persson. Aj, och snyggt. 4-0 Villa Lidköping efter 28 minuter. Tim Persson. Två fantastiska fina passningar. Först från Joel Broberg. En djupledspassning. Och Daniel hittar också en liten djupledare till Tim. Som ser vi hur Broberg spelar Daniel Andersson. Andersson friställer Tim Persson med. Fint bandemål. Mm. Det gick undan. Ja, det gick undan. Kul. Ska vi säga titulera det Villas ryssspel kanske? Ja. Gick som på ett snöre som på den gamla sovjettiden. Villa Lidköping ökar ledningen till 4-0 och målskytt. Ja, vad ska IFK hitta på då? 4-0, snart halvtimman spelad. Han måste alltså göra 6 raka mål för att ta hem segern i Vänercupen. Vi har även en påbörjad Vänercup i Vänersborg. Som Villa Lidköping arrangeras tillsammans med Vänersborg. Mm, då pratar vi P20. J20. Precis. Mm. Det är Vänersborg tar emot Villa Lidköpings J20 som öppningsmatch. Ska vi ta Daniel Andersson ute på högerkanten, skjuter och Borvar räddar. Mm, stabilt. Ja, vad sa vi? I Vänersborg? I Vänersborg, ja, precis. Det är ställningen 0-0 nu efter 26 minuter spelade. Så kommer Nikita för Vänersborg. Spelar snitt in i banan centralt men har ingen med sig utan bollen på Johan Esplund. Esplund till Andersson. Andersson har med sig Eriksson och Eriksson lägger vidare till Esplund. Så går Johan Esplund centralt, spelar vidare till Jesper Eriksson som förgrömmad på sig själv att han spelar ut den där bollen på ett så sånt illa sätt så att han går över den förlängda mållinjen. IFK får börja om då. Robin Örlund, ny från Örebro, samspelar med Nikita, ny från ryska ligan. Men man stöter på ett samlat villaförsvar. Johan Kock och Örlund samspelar och så blir det lite trubbel för Robin Lundqvist som har fått på en nolla på sin sjua på dräkten i år. Jocke Hedqvist spelar vidare till Robin Örlund. Kan Örlund hitta skottläget? Nej, det gör han inte. Spelar vidare till Robin Lundqvist. Lundqvist spelar bollen vidare till Nikita. Ivanov som tar fart. Och han är ju för underbart härlig att se på. Den skridskostarke Nikita Ivanov får med sig ett offensivt frislag. 10 meter utanför Villas straffområdesgräns ungefär. Vilken explosivitet han har. Jocke Hedqvist skjuter. Och nu då, nu kan vi säga det va, plockpotatis för Jesper Timfors, för nu var vi nere på marknivå i alla fall. Esplund med bollen, lång transport, resulterar i att han håller på att bli av med den, spelar vidare då till Jesper Eriksson. Känns som att Eriksson, Esplund och Andersson har hittat varandra mer nu än vad man kanske gjorde på hela förra säsongen, ja. Faktiskt. Om man ska vara ärlig. En lyftning då till Ludvig Johansson som inte kan plocka ner den här bollen uppvaktad av försvarsspelare i IFK. Nej men skämt åsido. Man får väl ändå säga att Villa inte lyckades att få ut full utväxling av de här tre herrarna i fjol tillsammans. Nej men det kan jag hålla med om. Men det var ju också ett nytt system där vi skulle samsas om alla positioner. Jag skulle vilja påstå att Martin Karlsson var ju tillsammans med de här herrarna också inblandade i en mycket bra sak och givetvis. Men där finns det mer att plocka utav. Mm. Så är det ju. Hur mycket betyder egot för en bandyspelare? Alltså, är det laget för jaget eller jaget för laget, vad man nu ska hitta där. Men hur viktigt är det att man får tillgodose sitt ego? Alltså jag tror att det är viktigt givetvis, men samtidigt så är det ett kollektiv, det är ett lag. Alla har sina roller och om alla accepterar sina roller och gör sin roll på ett bra sätt, då kommer man gå långt. Och det måste man göra i svensk band idag för att kunna
mäta sig med de absolut största lagarna. Mm. Samtidigt då som IFK försöker att skapa ett offensivt läge. Lomanov som slår bort bollen ser något irriterad ut i sin aktion, Lomanov ändå. Villa kan vinna bollen. Och så Martin Karlsson som du pratade om då, som hade en så otroligt fin säsong förra säsongen då. Men som har haft en lite tuffare inledningsvis i år. Ja, det är, så är det. Han har tränat oerhört hårt i år också och kommer få utväxling på all sin träning här nu. Vad det lider om, men det gör han ju bra ride. Han har mycket talang den killen. Mm, så blir det ett skott offensivt frislag utav Villa. Det är vi inte bortskämda med att se. Men det resulterar inte i mål denna gången utan över. Inte helt 100% i spelet än för IFK. Det tar ju tid att bygga ihop ett nytt lag givetvis med så många nya spelare som man har i sitt lag i år. Och när kan man förvänta sig att det kan pika för IFK? När är de färdigbyggda? Ja, jag läste någon intervju där med Jocke Hedqvist som hade uttalat sig, tror jag det var, och det är klart att det kommer att ta tid. För deras egna del så hoppas de givetvis att det kommer gå snabbt. Men jag vet inte, kanske vid jul. Mm. Det ska ju avgöras framåt februari där. Så är det. Tabellen. Backman och Nikita i en tuff duell som resulterade i en öppnad nödutgångsdörr i bakom mål. Samtidigt som IFK får med sig ett offensivt frislag och det resulterar då i lagets sjätte hörna. Den kommer ifrån höger. Hedqvist, Lomanov på de första två positionerna. Ska vi gissa att någon av dem skjuter? Svar ja. Hedqvist är sugen ut och mycket riktigt så skjuter han, men det täckande Villa spelare, bollen ändå till IFK. Men man lyckas inte erövra bollen helt och hållet, men så tar man tillbaka den när Emil Wiklund vinner duellen emot Kristoffer Norin. IFK med bollen på egen plan halva ut hos vänsterhalven som spelar in till Jocke Hedqvist. Hedqvist söker Robin Örlund. Örlund hårt uppvaktad utav Villaspelare och får med sig ett frislag på Villas planhalva. 35:e minuten är vi inne i. Ställningen 4-0 till Villa Lidköping. Och som sagt, ska IFK vända på det här, ja, då ska man göra 6 raka mål för att kunna titulera sig mästare i Vänercupen anno 2016-2017. Ja, Nikita gör en ställer en fråga till medspelare Lomanov. Ska vi vända på det här eller inte? Lomanov lyckas inte och få med sig och resultera i någonting, utan Villa kan vinna boll. Och så ställer man om Daniel Andersson i samspel med unge talangen Joel Broberg. Broberg skär mot en spelare, går in i straffområdet och lyfter. Oh, vilket fint avslut ändå ifrån en 16-årig Joel Broberg. En jättetalang givetvis. Ja, visst är det så. Det gör han ju fantastiskt bra, läser in sig på Daniel som kan göra en kort sväng och bara lyfta in passningen i mitten, och Joel har bara någon en eller två killar att runda. Ja, bra. Respektlöst. Bra. Robin Örlund med bollen för IFK spelar Sergej Lomanov. Lomanov avvaktar och försöker hitta tillbaka Örlund, men Örlund får inte det utrymmet som krävs för att få bollen tillbaks. Istället är det Villa som kan vinna boll på egen planhalva. Kristoffer Norin spelar ut till Tim Persson. Persson har med sig med mycket isyta Joel Broberg. Broberg har inga spelare med sig offensivt. Får vända ur. Passar hem till Tim Persson. Persson som breddar över till Björling ute på högersidan. Björling kommer med bra fart in i banan. Spelar vidare till Broberg. Och Broberg tar hem bollen igen till ett av Sveriges tätaste försvar i fjol. Det tätaste faktiskt. Eller i alla fall släppte vi i Villa in minst mål. Stämmer bra. Martin Karlsson som försöker hitta Tim Persson in i offensivt straffområde. Lyckas inte med det. Villa kan ändå behålla bollen genom Daniel Andersson. Andersson ut till Norin. Och så spelas bollen hem till Ibron Martin Johansson.
Andersson då i samspel med Björling och Eriksson. Eriksson bakom ryggen till Esplund. Esplund bakom ryggen till Andersson. Och ska vi få en ny hörna för Villa då? Ja, det blir det. Denna gången ifrån vänster och Villas andra hörna i matchen. Annars är det ställningen 6-2 vad det gäller hörnor till IFK. Målställningen är dock 4-0 till Villa Lidköping. Vi är inne i den 37:e matchminuten. Ja, Tim Persson, Martin Andreasson, Martin Johansson uppställda som skyttar för Villa Lidköping. In glider också Martin Karlsson, men det blir Martin Johansson som avlossar. Om vi sa att IFK Vänersborg har ett fruktat hörnskytte. Och ska vi replikera med kring vårat hörnskytte i Villa Lidköping då? Ja, för det första så kan vi ju bara säga det, att Villa har ett av Sverige som är, ja, Sveriges bästa rus också. Som gör det svårt för Vänersborg. Samtidigt så är vi ett mer offensivt spelande lag som försöker hitta ytor inne i boxen. Och finns det inga ytor där så givetvis då får vi söka hörnor då. Mm. Därav tror jag att det är färre hörnor. Men du svarar inte på min fråga. Vad ska du säga om Villas hörnskytte? Ja, just det. Snyggt. Försök inte glida undan än. Nej, jag tycker om vi inte tycker det att är IFK bra. Har ett riktigt bra hörnskytte så finns det mer att jobba på för Villas del. Ja, absolut. Framförallt att fler personer lär sig skjuta hörnor. Ja, för ska vi vara riktigt sanningsenliga, och det ska vi ju, så är det faktiskt så att David Karlsson var den främste målskytten på hörnor i fjol i svensk bandy. Och han spelar ju Villa Lidköping. Ja, det är korrekt. Men vi vill ha fler som kan skjuta hörnor. Annars blir det väldigt lättläst. På tal om David Karlsson, ja. Har vi inte sett honom på väldigt, väldigt länge. Var han inblandad i någon situation eller är han skadad, sjuk, frågetecken? Ja, högst oklart faktiskt. Jag tycker inte man kunna se honom på bänken heller. Vi får reda ut detta i pausen som är här om en liten stund. Nej, han finns inte med på bänken kan jag säga, utan har gått in. Han har utgått so far. Jag kunde inte se att det var någon incident med David inblandad heller. Ja, det där får vi fördjupa oss i den paus som är om en liten stund. Samtidigt som då Vänersborg försöker att bygga upp spelet på egen planhalva igen då för att ställa en ordentlig fråga till Villa Lidköping om vi ska göra match utav det här. Ställningen 4-0, 40 minuter spelade. Persson som försöker att störa Sergej Lomanov i hans offensiva aktion. Det lyckades han ganska okej med ändå. Så pass bra i alla fall att Vänersborg får börja om på egen planhalva. Andersson ligger högt upp och stör, men Vänersborg kan ändå få fart på bollen och bygga upp en ny offensiv räd. Ja, så har vi Emil Wiklund som samspelar då med... Ja, nu ser jag inte. Det var Mikko Lukkarilla som skjuter från långt avstånd. Men inga problem för Timfors i villakassen. Nästa stora matchevenemang som är i Sparbanken Lidköping Arena. Det är Svenska Cupen som kommer sista helgen i september. Då de fjolårets åtta främsta lag ska göra upp om titeln vem som är Sveriges bästa klubblag. Esplund spelar tillsammans med Daniel Andersson som avlossar en isare. Men den sitter inte på mål och inte i mål heller för den delen då. Utan Borvall kan sätta igång spelet till Lomanov. Lomanov som lyfter mot egen spelare i offensiv straffområde, men bollen går inte fram. Villa kan istället börja om då. Jesper Eriksson med bollen. Eriksson som håller i och spelar ner på Backman. Backman ut på Joel Broberg. Broberg som vänder hem till Martin Johansson på libero-positionen.
så vårdar man bollen på ett väldigt bra sätt inom det blå laget nu då. Samtidigt som IFK försöker störa Johan Esplunds möjligheter att spela någon medspelare. Backman som får problem bara några meter in på IFKs planhalva, vilket gör att IFK kan vända spel här nu då. Lomanov tar sig in hela vägen in i Villas straffområde, skjuter på täckande Villaspelare. Bollen kan ändå plockas tillbaka utav Felix Persson. Persson som kan spela ut på vänsterkanten. Ett samspel mellan Wiklund och Sittoni. Robin Lundqvist och Sergej Lomanov hittar varandra offensivt, men Lomanov och Persson har inte riktigt samma connection med varandra än, utan man får börja om på egen plan här, va? Daniel Andersson som kör ut den världsberömda Sajkröven. Den här resulterade inte i något stopp den här gången, utan IFK kan gå till anfall. Men så bryts det ut av Tobias Backman. IFK vinner tillbaka bollen. 43 minuter spelade nu av matchen. 3 minuters tilläggstid på den första halvleken. Alltså 6 minuter kvar att spela. Ställningen 4-0 alltjämt till Villa Lidköping. Samtidigt som en viss frustration visar sig mellan IFK-grabbarna. Man är på varandra lite, tycker inte att man åker riktigt i de lägena som man ger varandra. Och, ja, det kan bli frustrerat när man inte hittar rätt. Tim Persson, Daniel Andersson och Esplund samspelar, och så hittar man Norin igen, och Norin som får ett nästan likadant läge som han gjorde mål senast. Men denna gången så går bollen tätt utanför Borvalls högra stolpe. Där har man hittat någonting i Norin ute på högerkanten att spela på och sätta de där bollarna bort ur burgaven. Absolut. Mm. Nikita då för Vänersborg. Ska han få med sig en hörna? Nej, Villa vinner enkelt bollen och kan ställa om. Kan man ge en åkning till här i den 44 minuten, 45 minuten. Spiken på annonserar 3 minuters tillägg, det har vi redan gjort. Vi är inne i 45 minuter, Jesper Eriksson försöker hitta Norin. Norin som packad där tröjan stod som en strut ut, men domare Liljegren väljer inte att döma något för det. Sporg som försöker hitta ett uppspel, Villa emellan, och sen så hamnar Peter Björling lite på eftersläntan, så att han var tvungen att kroka upp Vänersborgsspelaren som får frislag med sig. Lomanov hårt uppvaktad utav Villaspelaren när han försöker att komma in på Villas plan. 3-4 stycken är på. Ges inte den tid och utrymme han vill ha. Men håller ändå i bollen. Väljer att spela den vidare då. Ivanov, Nikita. Spelar ut på högerkanten mot Örlund, men Villa klubba emellan. Vänersborg kan ändå vinna tillbaka bollen. Nu är man på felvänd spelare och så får man gå tillbaka neråt till banan. Men så hittar man in då till Sittoni. Sittoni som, nej, fel utav mig. Bulatov. Det är Bulatov som har bollen. Bulatov, Valin Kamperin och så har vi väl en boll ut på Sergej Lomanov. Kan komma i avslutsläge och han har ju ett bra skott. Och där klipper han till, men det är många villaklubbor emellan och många som är beredda på att offra sig för att täcka upp skotten ifrån just Sergej Lomanov junior. Klubban går sönder för honom också. Och i ren frustration ser han ut att vilja svinga klubban ut över läktaren här, Sergej Lomanov. Det såg ju inte så härligt ut, men frustrerat som sagt i IFK-lägret. Kan vi ha en viss förståelse för det när man ligger under med 4-0 efter en halvlek? Absolut, men de är väldigt, väldigt, väldigt sökande i sitt spel. De spelar, som det ser ut nu, väldigt mycket på tvären. Istället för att gå in i oss, eller i Villa, ska sägas. Så jag förstår det, frustration lite. Martin, Ludvig Johansson som tappar boll. Det innebär att Nikita fick ett läge när man skjuter på täckande Villa-spelare. Som då var Ludvig Johansson som tog tillbaka bollen. Mm, bra hemjobb utav nämnde Johansson. Och så Villa då, kanske ett sista läge i den första halvleken.
Martin Karlsson som försöker friställa Daniel Andersson men lyckas inte med det, utan Vänersborg kan då kanske ställa den sista frågan i första halvleken. Ut Jocke Hedqvist på högersidan, spelar tillbaka jättesnyggt till Emil Wiklund, och där hade vi väl i alla fall då ett mål. Nej, inte riktigt, men på returen Jocke Hedqvist reducerar ska vi säga till 4-1 efter 47 minuters spel. Ja, det var, såg vi ju en riktigt bra aktion utav en fin passning från Jocke där som släpper det tillbaka på Wiklund. Samspelet Wiklund Hedqvist på högersidan, även om väl Wiklund mer hör hemma på vänster. Vi är inne i den första halvlekens sista matchminut och vi har ställningen 4-1 då till Villa Lidköping. Vill du summera första halvlek lite grann? Ja, Villa Lidköping som då gör en stabil första halvlek med ett par fina anfall. Ser ganska trygga ut. Också ska säga att vi blev lite bjudna på lite mål där, men ja, plusset hamnar hos Villa den här halvleken där vi spelar. Oj, där har vi 5-1 till Villa Lidköping. Offside. Men avlåst för offside. Det hade ju varit mumma för Villa såklart att replikera på den när det återstod endast 9 sekunder. Villaspelarna protesterade. Det stod en IFK-spelare in i mål, säger de. Har vi någon reprisbild på den? Den är väldigt tveksam. Ingen repris på den. Nej, vi får se om vi kan få den i halvlek då. Och så är det Villa som har lite problem i försvarsspelet. Vi är inne på övertid på övertiden så att säga. 48-20 spelade, men där blåser domare Liljegren av då den första halvleken. Ställningen 4-1 till Villa Lidköping. Villaspelarna protesterar fortfarande mot det där bortdömda 5-1-målet. Ledarna står också beredda på att protestera, ser jag. Och så är fjärde domaren där då och säger till dem. Ja, så är det. Vänercupen anno 2016-17 är det. Det är en avgörande matchen här. Det är lite känslor här nu. Nu ska vi se. Nu pekar man väldigt här utifrån Villa håll på mot Vänersborgsmålet. Johan Sixtensson och Martin Arvidsson väljer i alla fall att gå in och ta med sig sina spelare in. Magnus Murén, gör han någon sällskap? Nej, han står och samspråkar med fjärdedomaren, men väljer väl till sist att inte göra någon större sak utav det här. Domarna väljer att stå kvar ut på isen. Här kan jag tycka, till skillnad från hockeyn, att man inte står upp för sina egna beslut. Man väljer aldrig att ta en diskussion. Det kan jag tycka är lite synd ifrån domarna. Man sätter sig själv i jättekonstiga situationer när man inte står upp för det. Utan jätteenkelt att säga, men ni hade rätt grabbar, det var en miss utav oss, men så är det, det går väldigt fort. Det är världens snabbaste spel. Jag håller med, absolut. De dömer, lagarna ska givetvis respektera deras dom. Beslut, men samtidigt så måste man kunna ta en diskussion. Det kan jag också tycka. Det tycker jag. Samtidigt så jag satt och analyserade lite häromdagen i de här träningsturneringarna för att få en bättre, jag säger inte att standarden är dålig, jag säger bara för att få en bättre och härligare miljö för domarna själva, så kanske man ska införa en domartimeout under de här träningsmatcherna och träningsgrupperna för att bara samla lite kraft, ta 30 sekunder i samband med någonting för att diskutera. Spännande tanke. Det är träningsturnering för dem också. Så är det. Alla kan givetvis göra misstag. Precis som en spelare kan bränna ett öppet mål, kan en domare göra ett felaktigt ingripande i en match. Nog om detta. Vi har ställningen 4-1, Vänercupen, och det är villaledning när vi har spelat den första halvleken. Vi är tillbaka om sisådär 15 minuter härifrån Sparbanken Lidköping Arena.
Ja, då är vi tillbaka i Sparbanken Lidköping Arena. Den här tredje matchen i Vänercupen. Säsongen 2016-2017. Vi har lilla ledning i paus, 4-1. Detta efter mål för Villa då, av Daniel Andersson, Kristoffer Norin, David Karlsson och Tim Persson. Reduceringen till 4-1, ja, den gjordes utav Joakim Hedqvist. De inledande två matcherna i den här turneringen, ja, de spelades mellan Villa Lidköping och Gripen. Det var Villa seger med 4-2. Och i den efterföljande matchen, Vänersborg-Gripen, ja, där vann Gripen med 3-4 i Vänersborg i onsdags. Men här i Lidköping nu på fredagskvällen så har vi alltså hemmaledning med 4-1 i inför uppstarten av den andra halvleken. Och jag var också nere i halvlek för att få rapport om varför David Karlsson inte fanns med andra halvan utav första halvlek. Och det var en ren säkerhetsåtgärd. David fick lite känning av en höftböjare och valde att kliva av, för att det finns ju matcher som är kanske både mer spännande att spela själv som spelare. Till exempel nämnde Dava att han inte ville riskera Svenska cupen som ligger framöver här om 2 veckor i Lidköping. Och det kan man väl ha respekt för. 4-1 ledning, och Davas reflektion över det hela var att det ser stabilt ut, sa han. Det kan vi hålla med om, Viktor. Ja, men det var ju lite det jag sa innan halvlek på slut, att det ser stabilt ut och framförallt ser väldigt trygga ut i spelet. Det märks också att både Axel, bra fart under skridskorna, Norin, också en väldigt, väldigt bra halvlek. Mm. Och det är klart att vi pratade lite om Kristoffer Norin, och han har ju fått ett större utrymme nu än i de tidigare matcherna, kanske då givetvis i och med att David Karlsson har utgått här. Och det är klart, det öppnar upp för mer speltid för Kristoffer, och givetvis att han kan ta för sig på ett annat sätt. Men det är kul, likväl. Vi ska säga också att hörnstatistiken ifrån den första halvleken, ja, den vann IFK Vänersborg med hela 6-2. Men nu har vi ju klart för spel i den andra halvleken. Joakim Hedqvist för IFK Vänersborg, han står färdig med bollen vid mittpunkten för att sätta igång spelet. Där är vi igång då med den andra halvleken, och ja, vad är det som behövs för att IFK Vänersborg ska försvara sin ställning som regerande mästare i Vänercupen? Precis som de gör nu. Spela på fler folk. Det är Felix Persson som tar sig framåt i banan tillsammans med Robin Örlund. Man är inte riktigt igenom den allra sista biten. Ja, vad krävs för att Vänersborg ska titulera sig mästare även denna säsong? Jo, man måste vinna med 2 mål minst här i Lidköping. Det innebär att man i det här läget måste göra 5 raka kassar, och Villa ska då inte göra någon. Villa Lidköping, ja, de blir mästare på oavgjort eller uddamålsförlust. Väldigt seger givetvis. Det är väl det absolut enklaste sättet att bli mästare på. Emil Wiklund i samspel med Felix Persson för IFK Vänersborg. Persson letar efter Jocke Hedqvist, men Hedqvist kommer inte fram i den luckan, utan man väljer att gå på en lyftning emot Nikita som inte får den bollen. Men såklart att det skickar en signal om att Villa ska kanske hålla sitt försvar lite djupare med tanke på lyftningar då. Axel Ekholm för Villa Lidköping spelar tillsammans med Martin Karlsson. Karlsson lyfter en jättefin boll fram mot Daniel Andersson som låser av för offside. Den skulle jag vilja ha en repris på. Mm. Det var protester på läktaren. Där går bollen iväg. Ja, det är nog på håret, men ändå en offside i slutändan. Är det blåst för, samtidigt som då Nikita kommer fram för Vänersborg. Han drar både Björling och Martin Karlsson, men sen så fyller man på där i bak Martin Johansson på ett bra sätt, vilket gör att man stoppar upp det försöket ifrån IFK, och IFK får frislag med sig och får börja om på egen plan.
Sergej Lomanov junior med bollen. 4-5 vill han spela i styrspelet på sig. Spela ut bollen på Emil Wiklund. Wiklund som tar fart, går ifrån sin vänstersida till högersidan som han mycket ofta gör faktiskt och är väldigt duktig på. Samtidigt som han tar sig fram på Villas vänsterkant så fäller han domaren. Vilket resulterar i att det blir en teckning skulle jag tro. Nej, IFK får frislaget med sig. Det är väl inte mycket att gnälla om där heller. IFK med bollen då, börjar om på egen spelare Felix Persson. Persson ut till Öhlund. Öhlund har varit väldigt aktiv i den här matchen för IFK. Öhlund fram i Villas straffområde och sätter bollen till Nikita. Nikita som får bollen rakt på Martin på Tobbe Backman är det i Villa försvaret. Då kan Villa ställa om. Axel Ekholm med bra fart på rören. Spelar ut till Daniel Andersson. Andersson hittar Martin Karlsson. Karlsson in i straffområdet. Drar åt vänster. Lägger bollen. Drar åt höger. Lägger bollen in åt vänster. Men där är IFK-klubbor som bryter. Det måste han skjuta Martin. Martin Karlsson kanske inte är känd för sitt sin kanon vad det gäller klubban. Men har faktiskt god möjlighet att kunna, precis som du säger, lägga iväg ett bra skott där. Ganska obevakad i det läget när han kommer in i straffområdet. Man, men möjlighet att skjuta. Villa går i offsidefällan och då är det Vänersborg som får ny fart på grejerna. Det är Lomanov och Nikita i samspel. Nikita med bollen nu. Oj, han dribblar av ett par Villaspelare, går in i straffområdet och skjuter på täckande Villaspelare till första hörnan i andra halvlek för IFK. Och den kommer ifrån höger. Drog ett par tre spelare på några snygga vickningar med höfterna där. Nikita Ivanov, ny för i år i IFK Vänersborg. Nu är det högerhörna för Vänersborg. Uppställda skyttar. Det är Jocke Hedqvist, det är Robin Lundqvist, det är Sergej Lomanov och det är Robin Öhlund. Nikita står som femte skytt också. Men det blir Lomanov, skjuter. Täckande Villaspelare och så är Timfors med på noterna så att returen kan täckas ut också. Villa sätter igång spelet på egen plan här. Vi har spelat 5 minuter in i den andra halvleken. Den Esplund med bollen. Över till Ekholm. Ekholm droppar rätt på Nikita som står inne i mittcirkeln. Nikita tar bollen framåt. Vi lägger inte den vidare mot Felix Persson som var ganska så fri faktiskt för en stund på Villas planhalva. Daniel som säger någonting för ett rött kort. Ja. Fantastiskt. De har så känsla i de här lägena. Men Daniel Andersson får en utvisning, protesterar emot den och då blir det rött kort. Vill Johan prata med domaren? Jag tycker bara det här är barnsligt när man lägger det på den här nivån på en träningsturnering. Så är det. Men okej. Okay. De har väl en regelbok och det är väl den de ska hålla. Men känsla, det är det jag efterlyser. Det sa vi redan i den första halvleken. De måste ha känsla. Det är en bristvara. Okej, okay, Villa spelar med reducerat manskap. Resterande 40 minuter av den här matchen. Ett hårt slag för Villa givetvis som måste försöka att hålla i sin ledning. 4-1 här nu då. En man kort, 40 minuter. Hur ska man klara det här? Ja, det handlar ju om att fortsätta på det man gör. Man får dra ner lite då givetvis, men mycket märkligt. Eller märkligt är det inte. Han säger ju givetvis någonting där som Lomman har med bollen grovt. Ut på högersidan och nu har Vänersborg chansen, men Timfors räddar bollen och räddar också ifrån hörna. Ja, får se vad Villa gör utav den här situationen då. Nu är det hårt uppvaktade Villa-spelare i eget försvarsspel. Det är Jesper Eriksson som tappar bollen ut till Vänersborg-spelare. Grovt matchstraff på Daniel Andersson alltså. Det innebär att han är avstängd minst nästkommande träningsmatch i alla fall uppe i Uppsala till helgen. Samtidigt som Villa går till anfall. Jesper Eriksson med bollen. Spelar in till Johan Esplund. Esplund blir upphakad och får frislaget med sig. Offensiv plan här. 10 meter utanför offensiv straffområde.
Spelar Martin Karlsson ut bollen på Peter Björling. Björling hårt uppvaktad för frislagnes. Ja, men man får ju också säga att det är klantigt utav Daniel Andersson. Med tanke på att man vet att man är så petig med de här grejerna. Att dra en kommentar i det läget som han gör. Sen är det givetvis så att det är svårt att hålla inne på de här spontana grejerna. Och det sägs ju också att man ska få reagera spontant men inte upprepade tillfällen. Ja, men så är det ju. Han kanske har sagt någonting tidigare i matchen som ligger till grund på Lillegrens beslut. Jag vet inte är det uppifrån. Nej, inte omöjligt. Men inte har han väl i alla fall erbjudit smörgåstårta denna gången, kan jag inte tro. Nej. Med tanke på det grova. Johan Esplund med bollen för Villa. Oj, oj, oj. Vickar ett par gånger på höfterna och kliver emellan Bulatov och Lomanov. Men sen blir han av med bollen. Får frislaget med sig. Esplund med bollen igen. Spelar ut på Petter Björling. Björling med lite dålig balans på grejerna. Ja, med bollen då offensivt. Har lång väg hem samtidigt som Vänersborg vänder. Felix Persson med bollen nu. Har med sig många Vänersborg-spelare. Öhlund bakom. Nikita innanför. Väljer att gå på hörnalternativet. Sprättar upp bollen på Martin Johansson och får hörna med sig. Den andra i andra halvlek. Och den första ifrån vänster i andra halvlek. Sammantaget leder Vänersborg i hörnstatistiken med 8-2. Men matchen leder Villa med 4-1. 54 minuter spelade. Vänersborg med sitt fruktade hörnskytte uppställt då. Villa reducerad, spelar med 10 man. Och bra pärla man får på den då. Men Jesper Tinfors han lyckas rädda bollen och plocka upp sin egna retur. Fastnar bollen lite i mellan benen på Tobbe Backman. Han försöker flytta upp bollen då på egen planhalva. Ändå Jesper Eriksson som kan fortsätta med boll. Martin Karlsson för Villa Lidköping i 4-1-ledning. Spelar hemåt. Lite missuppfattningar i Villa-försvaret nu. Joel Broberg, 16 år gammal. Fastnar på Sergej Lomanov. Ändå bollen med sig. Villa alltså med 10 man på banan detta sedan Daniel Andersson har fått ett grovt matchstraff. En tämligen enkel utvisning mitt på plan, egen planhalva. Samtidigt som Villa spelar fel mitt i gapet på Nikita fri och rundar allt om målvakten men missar att lägga bollen in i öppet mål. Jo, Daniel Andersson som får en utvisning mot sig mitt på egen planhalva. Säger någon kommentar till domaren och det röda kortet viftas upp. Och själva utvisningen han får 10 minuter för fasthållning är korrekt dömt. Ska jag tillägga, han är fasthållning på Nikita. Samtidigt som Esplund transporterar upp bollen på den offensiva planhalvan. Spelar snitt diagonalt över hem till Joel Broberg vidare då till Backman. Backman spelar bollen vidare till Jesper Eriksson. Eriksson som är nere på egen plan här. Hämtar fart. Så lite missuppfattningar i Villaläget. Nu kliver Vänersborg ganska högt upp på Villaspelarna. Försöker störa dem i uppspelsfasen. Det är Martin Andreasson som har 3-4 vitklädda IFK-spelare på sig. Han lyckas ändå reda ut situationen. Joel Broberg med bollen över till Petter Björn. Återigen 3-4 Vänersborgsspelare på i styrspelet. Persson och Johan Esplund i samspel och så kommer Jesper Eriksson tillbaka till Persson. Persson som har med sig Broberg ute på vänstersidan. Broberg får inte fram avslut mot mål och han får heller inte fram det till någon Villa medspelare utan Vänersborg kan vända på spelet. Emil Wiklund över till Sergej Lomanov. Lomanov med lägga skjuta men så kommer Villaspelare upp i samma sekvens som han ska skjuta. Tobbe Backman som gör det förtjänstfullt. Villa fyller på och kan erövra boll. Ludvig Johansson. Vidare till Johan Esplund. Esplund som söker spelalternativ men som får vända tillbaka. Kommer Martin Andreasson igen. Kan spela ut på vänstersidan till Broberg. Väljer att fortsätta att driva upp bollen på egen hand. Han tar hem den djupt på Libron Martin Johansson.
Mm. Villa försöker äga boll nu och inte gå i några fällor när man spelar med reducerat manskap resten av matchen. Tidigt som Vänersborg försöker flytta upp och störa Villa med ett aggressivt spel redan i Villas uppbyggnadsfas. Väldigt tydligt att man kliver mycket, mycket högre upp på Villa nu än vad man gjorde i inledningen av matchen. Så är det ju, och med tanke på utvisningen på Daniel eller hans matchstraff så ser man ju en chans här. På 4-2, 4-3 kanske, då gör det luften i vingarna. Vad tror du grämer Daniel mest? Matchstraffet och inte få med i avgörandet på den här matchen, eller att de har en intern bot på det där som kommer kosta honom på lagfesten? Han är ju smålänning, menar jag. Ja, det är ju garanterat lagboten. Nu vet ju vi vad det är för lagbot med, så vi... Ja, det är nästan så jag själv hade tyckt det. Mm. Skämt och sido. Villa. Då till anfall med Kristoffer Norin som blir omkullvräkt precis på straffan mot linjen. Får man då ett offensivt frislag med sig, väljer att spela hem det till Johan som spelar vidare till Tim Persson, Joel Broberg och så nu då på Johan Esplund. Esplund som uppvaktas hårt utav Sittoni och Kock. Så kommer Broberg med sin fina teknik och skridskåkning. Han var 16 år gammal, men så fastnar han på IFK försvaret. Rutinerade herrar klarar av honom bollen. IFK som äger boll på egen plan. Ut till Mattias Johansson som är inne i spel. Då spelar Simon Blomqvist första halvlek och Mattias Johansson andra halvlek på backposition. Så kommer IFK med Lomanov som skjuter i mål. Drömläge. 59 minuter spelade. Reducering 4-2 för IFK Vänersborg. Sergej Lomanov junior. Och det har känts lite sen utvisningen på Daniel att Vänersborg faktiskt, tycker jag, har tagit över taktpinnen lite. Ser lite mer pigga och rappa ut än vad Villa gör faktiskt för stunden. Jag håller med dig. Det är klart, de där lägena, de får inte ge Sergej Lomanov för många gånger för att då smäller det ju i kassen. Roll i bjälken. Robin Lundqvist som hade assist på den, så 7-70 på den Vänersborgs kombinationen alltså. Samtidigt som Villas Joel Broberg slår en lyra upp i takbalken så att det blir Vänersborgs boll. Och så kommer Vänersborg igen då. Nikita på Villas högerkant rundar Ludvig Johansson och Tim Persson går ut med hela linjen och tar sig hela vägen fram och rensas på mållinjen. Så kommer det två spelare som skjuter Felix Persson i ryggen på Lomanov. Vänersborg kan ändå behålla bollen. Offensivt läge. Ska man göra ytterligare en reducering till 4-3? Bollen går ut till hörna. En hörna ifrån höger. Och det innebär att Vänersborg har två hörnor ifrån höger i den andra halvleken och en från vänster. Sammantaget så har man 9-2 i hörnor i Vänersborgs favör. 61 minuter. Till slut så smäller det. Ställda skyttar då. Nikita, vi har Lomanov, vi har Hedqvist. Det är en variant där Lomanov spelar Nikita. Nikita som inte kan hålla ner bollen riktigt. Esplund som uppvaktas hårt utav Vänersborgs spelare som också vinner bollen utav honom. Nikita som spelar vidare till Hedqvist. Hedqvist skjuter inte sämre än att man får en ny hörna från vänster. Bra avslut av Hedqvist där på ganska så dålig vinkel. Och det här läget får han ju efter att Johan Esplund spelar lite nonchalant. Mm, på egen plan halva. Nikita kan ta bollen utav honom och spela ut till Hedqvist. Det resulterar i en hörna. De här brukar ju nästan alltid också resultera i mål. Ska vi se då. Hedqvist som etta. Lomanov. Nej, hade vi inte alls där. Det var Wiklund. Det var kontring här. Kontringsläge. Axel Ekholm. Ah, så glider han ifrån bollen där. Det resulterar ju i att Vänersborg kan vända spel. Så kommer Lomanov.
Nytt läge att skjuta. Här spelar in mot Nikita. Nikita får hålla med sig i mål! 62 minuter samspel mellan Nikita och Lomanov. Från samtidigt som Villa direkt signalerar på målet med timeout. Mm. Jag kan tycka att timeouten ska komma lite tidigare ändå. De känner av att de är tillbaka pressade. En utvisning har skett. Ta en timeout och lugna ner det. Matchbilden har vänt. Vänersborg som trots att man ligger under dem med 4-3 tycker jag sitter i förarsätet nu på den här matchen. Villa Lidköping som får spela med reducerat manskap. 10 man resten av den här matchen. Tack vare att Daniel Andersson drog på sig ett grovt matchstraff. Timeout för Villa Lidköping. 63 minuter spelade. Vad ska man göra för att förändra den här matchbilden? Lugna ner spelet. Äga mycket boll. Var väldigt noggranna i allting man gör. Spela på rätta spelare. Mm, var lite kalla. Vad är det Vänersborg har gjort för att vända på det här? Nej, men de trycker på. De kliver upp med laget. Får lite medstöd. De får. Gör 2. De gör även 3. Precis som jag sa för en stund sedan. De får energi. Energi betyder väldigt, väldigt mycket. Ja, det är match. Ordentlig match nu. Vänersborg ställer en allvarlig fråga till Villa. Ska ni eller vi lyfta bucklan? Vi har i alla fall tänkt att behålla den hemma i Vänersborg. Vad säger ni om det? Så får vi se nu då. Villa fortfarande i ledning och än så länge vinnare av Vänercupen. Vänersborg måste göra ytterligare 3 mål för att gå segrande i den här fighten. Samtidigt som Villa inte får göra något. Timeouten är slut. Relativt bra med publik ändå i Sparbank Linköping Arena tycker jag idag. Kul också att IFK Vänersborg har med sig en supporterbuss som livar upp stämningen här i arenan. Villa sätter igång spelet efter reduceringen då till 3-4. Och då ska vi se då. Hålla i och vara lite kyligare så. Andreasson upp med bollen. Spelar vidare till Esplund. Esplund ut på Peter Björling. Björling får lite problem på vägen fram och får också frislaget med sig. Mitt på Vänersborgs planhalva, ungefär 10-7 meter utanför straffområdesgränsen. 5 kan vi kalla det, va? Martin Johansson skjuter och så är det en fotparad eller en benparad utav David Borvall i Vänersborgs målet. Lyfter Vänersborgs spelare i taket och så blir Villa boll. ...65 minuter spelade i Sparbanken Lidköping Arena. 4-3 nu till Villa Lidköping. Sen IFK har vaknat till ordentligt bra i den här andra halvleken och reducerat 2 gånger om. Andreasson som lyfter mot Jesper Eriksson. Eriksson faktiskt först på den här bollen. Han lyckas inte få den under kontroll. Istället är Vänersborg som vinner tillbaka bollen då på egen plan här. Felix Persson som har bra fart på grejerna hela matchen igenom tycker jag. Har varit en av de bättre spelarna i Vänersborg. Tar ner fart, åker hela vägen fram, tappar fästet och blir av med bollen. Villa med bollen då. Johan Esplund som tar den fram. Inte många spelare med sig, men där ute till vänster hade han Ludvig Johansson. Johansson in snett genom bakåt och så är det Axel Ekholm som touchar den där bollen ut till över den förlängda mållinjen så att David Borvall får sätta igång spelet igen. Nikita nere på egen plan halva hämtar boll. Han bygger en transport. Nej, han spelar ut till vänster till Lomanov. Lomanov som blir hårt uppvaktad av Villaspelare får med sig ett offensivt frislag. Då är vi på motsatt planhalva och så de där 5-6 meterna utanför straffområdet. Spelar snett ut till höger till Emil Wiklund som fick bollen lite bakom sig och inte kan få kontroll på den. Istället är det Villa som vinner boll. Martin Andreasson rutinerat faller han av bollen och får frislaget med sig. Kan lugna ner. Karlsson
Egen kille direkt ifrån bandyskolan kom han upp genom ungdomsåren och så tog han plats i Villas A-lag förra året på ett mycket förtjänstfullt sätt. Johan Esplund. Petter Björling och så Martin Karlsson igen. Karlsson som inte kan hitta fram till Esplund utan istället kan Vänersborg vända på spelet. Mycket fart med, mycket folk med nu i den här omställningen. Ja, Vänersborg spelar på fler spelare nu. Örlund ifrån Örebro tar sig fram på Villas högerkant men får vända hem. Nikita med boll. Med sig spelar ut på höger. Det är Olle Berglund. Berglund som på vägen fram dammar till foten på Martin Johansson som får frislaget med sig. Villa som håller bollen på egen plan halvar nu. Sin väg fram, spelar på rättvända spelare Esplund, men bakom ryggen på Broberg som inte kan vinna den där bollen. Olle Berglund för Vänersborg. Spelar in den på en lagkamrat. Nikita. Nikita vidare till Lomanov. Lomanov och Nikita i samspel med Martin Johansson emellan för Villa Lidköp. Martin Johansson, lugn och trygg med bollen. Vänder ur och spelar ut den på högersidan på Petter Björling. Björling med fart. Har inga spelare med sig. Inga alternativ att spela. Bortsträng. Får ta bollen in på egen plan. Där ute har vi mycket yta på vänster. Men Esplund kan inte få kontroll på den här bollen. Som studsar och hoppar lite grann. Esplund ändå igen försöker att ta sig in. På Vänersborgs högerkant gör det också in i straffområdet. Men blir av med bollen. Får frislaget med sig. 69 minuter spelade. Då får vi dagens publiksiffra också. 1013 personer. Bra siffra. Kul. Väldigt bra publiksiffra för att vara en träningsmatch. 1013 personer. Och det var en bra publiksiffra i Vänersborg i onsdags också har vi fått höra. 950 någonstans. Bra, va? Kul. 1000 personer också. Det är kul. Fantastiskt bra för bandyn. Matchen står och väger. Ska Vänersborg kvittera Villas 4-1-ledning i paus som såg som till syntes ointaglig med det spelet som Villa hade i första halvlek. Men nu är man där och vittrar kvitteringen. Samtidigt som Villa då försöker hitta in. Oh, vilken snygg passning in till Persson som stöter den där bollen. Men Borvall som är med på takterna. Passningen kommer från Joel Broberg återigen. Mattias Pumpen Johansson med förflutet, eller han är bördig från Lidköping ska sägas, har spelat i Falun, IFK Kungälv och nu i IFK Vänersborg. Kör rätt på Martin Johansson ut vid särkanten i avbytarlåsen. Det innebär att det är Villa som äger bollen. Björling till Eriksson. Nu har vi ett bra läge, men Eriksson spelar den i blindo till ingen medspelare. Däremot får han med sig ett frislag på ett ganska bra läge. Lite utanför IFKs straffområdesgräns i den högra cirkeln. Ur ett IFK-perspektiv. Martin Johansson uppställd som skytt. Istället går bollen bak till Petter Björling. Björling till Martin Andreasson. Andreasson hårt uppvaktad utav Lokarilla. Men spelar ändå bollen ut på Tobbe Backman. Backman till Joel Broberg. Villa vårdar bollen för att inte hamna i några lägen som gör att Vänersborg kan tillåtas att ställa om. Esplund med bollen bakom ryggen till Tim Persson. Persson ut på vänster till Broberg. Kan Broberg komma runt på Vänersborgs högerkant? Ja, det kan han splättar in men inte till någon villaspelare. Ja, kan den ändå fiskas upp? Ja, det gör den. Bra backcheckat utav Kristoffer Norin. Görling väger med bollen ner till Martin Johansson. Esplund som har haft mycket, mycket boll den här matchen. Villa Lidköping alltjämt i 4-3-ledningen. Jag ska säga så att David Karlsson gick av 20 minuter in i första halvlek. Daniel Andersson har fått ett matchstraff i inledningen av den andra halvleken. Reducerat manskap för Villa Lidköping som ändå håller stjärnspäckade Vänersborg i stånd.
Norin spelar bollen hem på Johan Esplund. Esplund som lämnar vidare till Bro. Jag tycker Villa har gjort det bra nu efter timeouten och drar ner tempot lite och får lite mer lugn och ro. Esplund som väntar på passen, men bollen tar på domaren istället. Tror att Vänersborg får spela bollen över den förlängda villamållningen. Och så får Jesper Timfors börja. 73 minuter spelade i Sparbanken Lidköping Arena. Matchen står och väger. Jesper Eriksson med lyrboll fram mot Norin, men han når inte riktigt fram. Bra bollen då, vinkar Norin till Eriksson. Vänersborg centralt nu. Lyftning, Martin Johansson ser stabil och säker ut på den där. Den hårt uppvaktad igen. Lomanov som ger honom ett slag, tappar klubban i sekvensen. Villa som får frislaget med sig. Esplund med bollen. Spelar han ut till Jesper Eriksson. Eriksson som har med sig Tim Persson. Så är man att ta hem bollen igen. Vårda, vårda, vårda. Den där lägena när Jesper Eriksson kommer fram offensivt, så vet vi att han har en riktig rackabussa som han kan avfyra, men det är alldeles för sällan vi får se den. Ja, det är lite synd faktiskt. Han har ett bra tillslag och han har väldigt lätt för att placera bollar också, så det var kul att se lite fler avslut från hans klubbe. Norin som har problem med att ta sig igenom IFK-försvaret. Istället så är det som får börja om på egen plan. Med Esplund med bollen igen. Esplund uppvaktad av par tre vitklädda spelare. Spelar ändå hem bollen då. Så till Martin Karlsson ifrån Backman. Kommer Esplund igen. Hämtat ny fart. Spelar han ut den på Norin. Norin har bra läge igen. Nu drar in i straffområdet. Blir upphakad i skottmomentet. Men får bara med sig en hörna. Det är väldigt, väldigt aktiva coacher nu i båda lagarna. Som manar på sina grabbar och gestikulerar och skriker. Och det är kul. Villas första hörna i den andra halvleken och den tredje totalt för Villa i matchen kommer ifrån höger. 75 minuter spelade. Andreasson, Norin och Johansson som skjuter. Johansson som skjuter på täckande med en spårspelare som gör det där väldigt, väldigt bra. Det är Mattias Johansson. Han är så nära på att vinna tillbaka den där bollen också i andra situationer, men ändå Villa som kan ha den i sin ägo. Nu gör om på egen plan. Petter Björling studsar och hoppar för honom så han tappar bollen. Tim Persson försöker reparera. Ändå Vänersborg som vinner bollen. Nikita som spelar ut den på Robin Lundqvist och hoppar det för Lundqvist istället. Men han kan ändå få kontroll på bollen. Går ut vid förlängd mållinje och försöker sprätta till hörna men får inte med sig den. Nikita gör ett nytt försök då. Ska han få hörna med sig? Nej, men han kanske får ett offensivt frislag. Ja, det får han. Ut vid särkanten. Lyftning in och där får vi problem med Jesper Timfors. Och på den returen som Timfors lämnar så håller sig Vänersborg framme. 4-4 reducerat i den 76 minuten. Ett dåligt ingripande av Jesper Timfors ska vi säga, som inte kan få kontroll på den där bollen. Samtidigt som Martin Johansson inte klarar av att hantera ett höstlöv som dalar in, utan kommer lite för långt ifrån. Ja, det är korrekt. Då har vi kvitterat då, med kvarten kvar i Sparbanken Lidköping Arena. Med följande läge. Vänersborg måste vinna med två baljor. Hög klubba på Vänersborg-spelare. Måste vara en hög klubba på Bulatov. Domarna missar båda två. Tittar ner i isen. Låt spelet gå. Och för er som tycker vi är blåögda så stämmer det. Vi är ju alltså Villa hjärta på oss, så att ni behöver inte känna er dragna i näsan på något sätt, utan det så är fallet. Men Vänersborg fram igen då, och så Sergej Lomanov som får skjuta på distans. Det såg riktigt farligt ut. Han är ju grym, Lomanov, när han kommer i det där läget ute på högerkanten och kan avfyra ett ruskigt skott. Spårg igen då. Felix Persson tar upp bollen. Spelar Nikita. Nikita har också varit otroligt aktiv i den här matchen. Mycket boll på Nikita, Felix Persson och Lomanov såklart.
så blir det en utvisning på Vänersborg. Och så har vi en protest där då. Kanske det röda kortet skulle komma där också. Nej. En kock som åker, va? Väljer vi att nöja oss med en 10-minutare. Ställer han frågan igen till domarna. Det blir ingen reaktion på det. Johan Kock utvisas 10 minuter i den 77:e minuten. Kock utvisar. Då är det alltså 10 man mot 10 på banan då. Detta efter att Daniel Andersson dragit på sig ett grovt matchstraff i inledningen av den andra halvleken. Och nu då Johan Kock som utvisas 10 minuter för fasthållning. Kristoffer Norin som var på väg fram igen där. Oj, oj, missförstånd i vilda försvaret. Kan leda till en hörna. Nej, Martin Johansson först på den här bollen i alla fall då. Nikita som åker och jagar. Peter Björling som för upp bollen på Villas plan har en samspel med Jesper Eriksson och Joel Broberg. Broberg som uppvaktas av Jocke Hedqvist som enkelt plockar av honom bollen. Vänersborg som kan gå till anfall då. Sergej Lomanov på egen planhalva spelar vidare till Jocke Hedqvist. Rutinerade Hedqvist kommer utifrån. Skottläge för Hedqvist. Nej, han väntar och avvaktar ändå. Ska han få hörna med sig? Nej, spelas 90 minuter. Jag brukar ju skjuta Jocke. På Martin Karlsson i Villa Lidköping. Karlsson och Broberg i samspel. Ja, Jocke han mycket har känt för att skjuta där. Han har ju ett fantastiskt bra skott. Kanske ett av de hårdaste i svensk band. Persson. Tröttkört Villa nu för tillfället. Det är ju Tim Persson som är bra och släpper in fler spelare. Martin Andreasson uppvaktas. Persson får tillbaka bollen i straffområdet. Kan skjuta. Oh, så nära att bollen smiter in med Bolas högra stolpe, men inte utan utanför. 79 minuter spelade. 4-4 i Lidköping. Vänersborg måste vinna med 2 kassar. Martin Andreasson och Persson i det där läget för Villa Lidköping. Så vänder spelet. Nikita för Vänersborg igen. Uppvaktas hårt utav Tobbe Backman. Men domaren säger bollen är död. Och så får Jesper Tillfors lägga ner. Björling till Jesper Eriksson. Eriksson som har med sig Axel Ekholm centralt. Får inte bollen istället så... snitt in i banan då till Martin Karlsson. Karlsson som kan ta mark och så är det Ekholm. Ekholm kan avgöra. Nej, han tappar ut bollen. Vilket läge. Ekholm tappar ut bollen i triläge. Där kunde Axel Ekholm ha stängt den här matchen. Det tror jag faktiskt. Då hade Vänersborg varit tvungen att göra 3 mål de sista 10 minuterna. Och det borde man kanske kunna reda ut. Men det är fortfarande en vidöppen historia. Martin Andreasson transporterat boll. Får att frisla med sig på offensiv planen. Ja, det får han. Men det är ett väldigt, väldigt tröttkört Villa för tillfället. Villa som går på knäna, som har fått spela med 10 man nästan hela den andra halvleken. Ska man reda ut det här och kunna bli cupmästare i Vänercupen 2016-2017? Eller är det Vänersborg som ska försvara sin titel från förra säsongen? Spelar Eriksson med bollen för Villa nu. Spelar vidare då till Ludvig Johansson. Till Johan Esplund som hittar Axel Ekholm offensivt, men Ekholm kan inte få koll på bollen den här gången heller utan Borvall kan ta den. 10 minuter plus tillägg kvar på den här matchen när Vänersborg går till anfall igen. Emil Wiklund spelar den till Felix Persson som spelar den vidare till Sergej Lomanov. Kan han skjuta? Han kommer aldrig till läget. Istället Felix Persson tillbaka igen. Martin Johansson som spelar bra försvarsspel. Även om man bara går på man istället för boll. Och så är det Villa som vinner bollen. Jesper Eriksson med bollen. Det är Martin Karlsson som går in på egen plan här igen. Men så hittar han Johan Esplund. Offensiv åkning. Esplund som släpper den bakåt till Björling. Och så till Andreasson. Andreasson väljer att ta hem bollen till backen. Johan Esplund som är långt nere på egen plan här var nu. Görling uppvaktas av Vänersborgsspelare, men ändå inte fullt lika aggressivt som jag tycker att det var under en period. De har ju också en utvisning nu, så det är 10-10. Lyftning ifrån Jesper Eriksson fram mot Johan Esplund, men blev alldeles för brant. Istället är det Vänersborg som får börja om. 82 minuter. 4-4. Robin Örlund med bollen nu på Villas högerkant. Tar sig fram förtjänstfullt hela vägen fram till förlängd mållinje utanför med bollen.
spelet får ändå fortgå. Vilda vinner bollen, spelar vidare, säger domaren. Han gör så. Johan Esplund med bollen nu. Gör sina karaktäristiska dragningar men blir av med bollen. Offensivt. Andra, tredje gången man blir av med bollen i det här läget. Men Vänersborg kan inte förvalta det där på ett bättre sätt än att man spelar bollen över förlängd mål. Esplund som blir lite nonchalant i sina dragningar centralt på planen vid ett par tillfällen idag. Men han är ju en bollkonstnär, en bolltrollare av den. Det är klart, han får ta ett mycket, mycket större ansvar nu givetvis när Daniel har där på sig sitt matchstraff här. Men samtidigt kan jag tycka att han borde kunna dra in två och sen släppa iväg bollen och få en ny yta. Tim Persson, man, en gubbe kvar drar han, men får inte med sig bollen hela sista vägen. Hörna ska det väl vara på den där? Nej, då ändrar huvuddomaren linjemannens... Linjemannen var på väg att döma hörna. Huvuddomaren går in och säger att bollen är död. Protester på läktarna. Vänersborg som får börja om. Nytt anfall. Här kommer Sergej Lomanov. Ska han skjuta utifrån? Ja, ska han. Skjuter. Bollen går död. 83 minuter spelade. Vad har vi i tillägg? Vi har en timeout så det borde vara en och en halv. Har vi något mer tillägg? Nej, inte vad man rapporterat om. Jesper Eriksson blir lång bolltransport. Han är själv på Vänersborgs planhörva. Villa som spelar med 10 man. Vänersborg lika så. Andreasson sätter Ludvig Johansson lite trångmål men Ludvig reder ut det på ett bra sätt till Martin Johansson. Johansson vidare till Esplund som tappar bollen på ungefär samma position igen. Centralt på mittplan, denna gången till Sergej Lomanov. Ska Lomanov förvalta läget? Nej, det gör han inte, utan Esplund kan vinna tillbaka bollen. Kan han spela bollen vidare då? Nej, han väljer att hålla i. Här har vi mycket yta på högersidan. Den ser Esplund, men han når inte fram med bollen till Kristoffer Norin. Istället är det Vänersborg som vänder på steken. Här kommer Öhlund igen. Öhlund har också varit aktiv. Öhlund, Felix Persson, Nikita och Lomanov. Det är väl de fyra som har varit de mest tongivande i Vänersborg denna afton. Så tappar Emil Wiklund för en stund kontroll över bollen. Norin är där och stör, men man kan ändå vinna tillbaka bollen. Nikita med bollen. Och så är det Martin Andreasson som kan vinna bollen av Nikita. Försöker man att tjuva ganska mycket i de här lägena. Villa som inte har något folk med sig offensivt. Mycket trötta ben i det blåa lägret nu och stillastående. Och så är det Johan Esplund som blir av med bollen ganska enkelt ifrån Vänersborgs försvaret. 85:e minuten vi spelar i den nu och ställningen är 4-4. Vänersborg går till anfall. Emil Wiklund. Wiklund bra läge. Kan han avsluta? Ja, kan han. Rätt upp i mål! 4-5. Emil Wiklund. Och då är det riktig nerv i den här matchen. Då är det riktig nerv i den här matchen. I det här läget är det alltså Villa som är mästare i Vänercupen. Men ett mål till för IFK Vänersborg och man försvarar sin titel från förra säsongen. Villa som spelar med 10 man, Vänersborg lika så. Men i Vänersborg, ja, det kommer snart nummer 55 Johan Kock tillbaka in i matchen. Vi ska säga tack och hej till Viktor Bergqvist som är cupgeneral för det här äventyret. Du ska gå ner och överlämna buckran. Får vi se vilket lag det blir. Samtidigt som vi har för första gången i matchen en Vänersborgsledning 4-5. Detta i matchminut 86. 4-5 och Emil Wiklund som fick åka en lång åkning och sen avsluta utifrån Villas vänsterkant strax utanför straffområdet och sätta bollen rätt i taket. Det är felpass ifrån Vänersborg. Jesper Eriksson som får ta ansvar, jagad utav Vänersborgsspelare. 4-5 stycken Vänersborgsspelare på honom. Detta öppnar upp för Villa. Villa som kommer med 4 man mot 4 Vänersborgare. Vad ska man göra åt det då? Ja, Martin Andreasson som kommer med som är offensivt vapen inne i straffområdet. Lyfter bollen men inte mot någon Villa-spelare. Ja, det blir det faktiskt. Tobbe Backman som är där och hämtar upp. Där kommer en Villa-spelare ur offside skulle jag säga. Men domaren väljer att inte blåsa. Villa med bollen. 87:e matchminuten.
4-5 i matchen. Än så länge Villa mästare i Vänercupen. Men då är det Johan Esplund som spelar bollen på Vänersborgsspelare igen. Och denna gången är det återigen Sergej Lomanov. Fjärde, femte sånt där läget där Esplund spelar boll på Vänersborgsspelare. Emil Wiklund igen då. Går in i straffområdet. Får ungefär samma läge som han har tidigare. Han kan avsluta med att gå vidare ut med bollen för att hitta en hörna. Nej, spelar snett in till en lagkamrat som inte riktigt lyckas förvalta det. Det var Sergej Lomanov som inte fick kontroll på bollen. Bollen gick vidare ut till Felix Persson och Persson kan ta hem bollen på Valin Kamperin. Vänersborg börjar om på egen plan här. Man nu jagar 4-6 målet som gör att man kan titulera sig cupmästare i Vänercupen även denna säsong. Sergej Lomanov med fart på rören fram på Villas planhalva men får vända ut. Johan Kock som står och gör sig klar ifrån utvisningspåset och det innebär att Vänersborg får spela med fullt manskap samtidigt som Nikita tar sig in i straffområdet och får med sig en straff. En mycket, mycket billigt dömd straff skulle jag säga. Visst, det förekommer slag men då hamnar man ju i en situation där man faktiskt får börja döma straff i var och varannan sekvens. Vi ska titta på reprisbilden. Här kommer han fram då. Och vad händer? Ja, det, jag skulle vilja säga att han går på boll. Martin Andreasson går bara på boll i den där situationen. Men domaren har dömt straff. Straffslag till Vänersborg. Våldsamma protester från Villahåll. Han har inte gjort sig populär i Lidköping här ikväll. Domare Jakob Liljegren. Först ett rött kort på Daniel Andersson. Och sen straff nu då i den 88:e minuten för IFK Vänersborg. Vem är straffskytt i Vänersborg då? Är det Jocke Hedqvist eller är det Lomman? Hedqvist ser ut att göra sig redo. Ska vi se här då. Fortfarande protester ifrån Villaläger. Men Liljegren är obeveklig. Han har dömt straff. Straffslag för Vänersborg. Mål i det här läget. Vänersborg försvarar sin titel från förra året. Jesper Timfors mot Jocke Hedqvist. Signalen går, Hedqvist över klubban och skjuter i mål, Jocke Hedqvist gör 4-6 för IFK Vänersborg och i det här läget är det Vänersborg som är cupmästare. Martin Andreasson fly förbannad, slår klubban i burgaven, domaren säger till, ingen reaktion, nu blir gruff mellan spelarna också. Jocke Hedqvist åker fram och säger någonting, så blir det liv i luckan, härliga derbykänslor givetvis, det är precis som det ska vara, lite gruffigt. Och så kan vi väl bara konstatera att det är ju inte konstigt heller att det svallar över känslorna när det blir såna här situationer. 89 minuter spelade. Det ska bli intressant att höra hur mycket tillägg det är. Fortfarande inget igångsatt spel. Domaren har väl stannat klockan gissar vi för här går tiden. Vänersborg får det precis dit de vill. Vi är inne i den 90:e matchminuten. Vänersborg har precis gjort 4-6. Jocke Hedqvist på straffslag. Vänersborg försvarar i det här läget sin titel från säsongen 15-16. Matchen är igång. Villa måste göra mål för att bli cupmästare. Martin Johansson med bollen. Jesper Eriksson får den tillbaka. Här kan det smälla de sista minuterna nu. Och sen lyftning fram mot Kristoffer Norin som inte kan plocka ner den där bollen. 90:e matchminuten. Hur mycket tillägg har vi? Vi är på Vänersborg. Bruder kanske ledning till 4-6 och det kom på straff och målskytt nummer 57 och en Hedqvist. Så vi är till 1,5 minuts tillägg och totalt 7,5 minuts tillägg. Ja, totalt 7,5 minuts tillägg. 7,5 minuts tillägg på den här matchen så än är det inte kört för det blåklädda villalaget. Men det är Vänersborg som ordentligt sitter i förarpositionen nu. Leder 4-6, precis vad man behöver för att försvara sin titel från förra säsongen. Och det är Vänersborg som har bollen på egen planhalva. Felix Persson, en av de mer tongivande spelarna i dagens Vänersborgsuppställning tycker jag. I samspel då med övriga Vänersborgsspelare så är det offside på Vänersborgsspelare men bollen går över den förlängda mållinjen och död. Villa får börja om. Utkast ifrån Timfors rätt på Vänersborgsspelare. Missförstånd i Villalägret. Så körs, oj, så blir det heta känslor. Och där kommer, nu kommer det nog smälla en hel del här, det tror jag. Nu är det fullt slagsmål. Vänersborgsspelare som, först en Villaspelare som är i en situation med Ludvig Johansson som är i en situation med Vänersborgsspelare. Sen blir han påkörd två gånger utav Vänersborgare i efterföljande sekvens. Ingen reaktion ännu ifrån domarna.
så är det liv i luckan. Både på bänkarna, båda bänkarna. Hela Vänersborgs lag står upp. Samtidigt som Stefan Karlsson får hållas undan utav vaktpersonal, för att nu är det snart slagsmål mellan bänkarna också. Stefan Karlsson, helt ursinnig, har hela Vänersborgs laget med sig, står uppe på bänken. Vakter får gå emellan. Liv i luckan. Samtidigt är det livat ut på plan. Vänersborgs spelare i gröft med Villaspelare och vice versa. Än så länge ligger en spelare ner, men det är svårt att avgöra vem det är. Det är Vänersborgs spelare i alla fall. Har vi fått reprisbild på det som hände? Här kommer den. Ska vi se då. Där har vi situationen. Och så åker han på väg ut därifrån, så åker han ihop med. Så blir han påkörd en gång, två gånger. Och så där så blir det fortsatt kalabalik mellan spelarna. Okej. Ser ju ut som att i första läget Johansson inte ser när han vänder upp i planen och kör in i en spårspelare. Sen är det väl Martin Johansson som krosscheckaren och spårar i ryggen. Vad blir det utav detta då? Låt mig gissa att det inte blir någonting alls. Jag tror inte domaren har kontroll på vad som hände faktiskt fullt ut här, utan det kommer bara fortsätta spelas på samma manskap. Ska se vad de säger. Får de ha en liten konferens. Vi hade 7,5 minuts tilläggstid. Jag gissar att den blir ytterligare ett par minuter här. Villaspelare sitter i utvisningsbåset nu i alla fall, så utvisning lär det väl rendera i. Heta känslor. Visar att matchen betyder mycket för de båda lagen. Slagsmål ute på isen, höll på att bli slagsmål mellan bänkarna också. Och väldigt upphetsad stämning här nu i Sparbanken Lidköping Arena. De två kombatanterna, antagonisterna, Villa och Vänersborg. Ludvig Johansson får i alla fall sätta sig på utvisningsbänken för Villa Lidköping. Domarna har en liten minikonferens. Vad ska man göra? Ska man plocka med någon mer spelare ut, eller blir det bara Ludvig Johansson? Ja, nu åker man och ska prata med bänkarna. Och det är ju ingen idé att du pratar med fjärdedomaren, för det får du ju inte göra, lille vän. Fjärdedomarna, de har ju idogt sagt att man inte får säga någonting, så det vore väl konstigt om man får göra det nu då, helt plötsligt. Ja, hur som haver så har de ju en liten konferens där med fjärdedomaren och huvuddomaren i alla fall. Kan ju vara så att fjärdedomaren vill pålysa att någon ifrån bänken kanske möjligtvis då ska visas upp på läktaren. Oklart i detta nu. Vänersborgsklacken håller igång i alla fall. De har vittring på en försvarad titel. Och de 4-1 som Villa hade med sig i halvlek, som såg kassaskåpssäkra ut. Ja, de har vänts till 4-6. Fem raka Vänersborgs mål här i den andra halvleken gör att Vänersborg nu har ett gyllene läge att få titulera sig mästare i Vänercupen 2016-2017. Nu ska vi få resultatet utav det här gruffet då. Får vi se vad det renderar i. Det kommer ett rött kort upp. Ska vi se vem som tilldelas där, och det blir det andra i matchen. Det blir en Vänersborg-spelare som får detta. Okej. Okay. Och vem blir det? Ska han visa ett rött kort till en Villaspelare till? Det är Majborn som får det röda kortet. Och Martin Johansson kommer få rött kort i Villa. Det är otroligt vilken spännande nivå det blir på det här. Alexander Majborn och Martin Johansson tilldelas varsitt rött kort ur den här sekvensen. Ja, en riktigt svag domarinsats får vi väl summera den här tillställningen med, för annars så hamnar man inte i en sån här situation i en träningsmatch. Det kan vi väl bara konstatera. Det måste man kunna tugga i sig också ifrån domarhåll. Det innebär framförallt för Villalägret att man är två spelare kort nästa här när man spelar träningsturnering mot Sandviken och Västerås uppe i Uppsala. Mm.
ska vi se då. Matchen står på 97 minuter nu. Det var 7,5 tilläggsminut på annonserat från start. Jag skulle tippa på att vi är uppe på en 15 minuter nu i alla fall. Ska den här matchen ta slut på fredagsdygnet eller på lördagsdygnet? Vi får se vad som händer. Det verkar inte som domarna har bestämt sig riktigt än för vad de ska göra med det här. Är domaren ute och pratar med spikerbåset. Ja, någonstans så väcker det ett löjets skimmer över den här tillställningen tyvärr. Jag får hoppas att de vaknar på rätt sida kudden imorgon och får börja om med en ny dag. Ingen av spelarna vet vad som händer. Ingen vet vad som ska göras. Är det frislag för Vänersborg? Ja, det är det. Men Jocke Hedqvist ställer frågan. Vänersborg med frislaget tiotal meter in på Villas planhalva. Nej, ska vi få igång den här matchen nu då? Nu har vi ju haft paus här i snart lika långt som en paus är i bandy. Där blåser han igång spelet igen då, Liljegren. Får vi se vad tidstillägget är då. Då ska vi rapportera en del utvisningar. Vänersborg med bollen då. Felix Persson med bra fart igen. Robin Lundqvist med bollen tillbaka till Felix Persson. Jag hör att det är matchstrafferna är grova på både Martin Johansson och Robin Lundqvist. Det innebär att man är avstängd kommande match i alla fall. Villa spelar då med åtta man på banan. Vänersborg med 10. Bulatov med bollen för Vänersborg. Spelar tillbaka den hem då. Nu har vi avvisning på ledare också. Hör jag här. Både i Vänersborgslägret och Villalägret. Jag hörde faktiskt inte riktigt fullt ut tycker jag. Men jag tror att det är Stefan Karlsson och Martin Arvidsson som får lämna bänkarna. Ja, så kan det bli en fredagkväll i Lidköping. Känslorna är heta mellan de två antagonisterna Villa och Vänersborg, men jag tycker väl kanske att det är lite onödigt att man inte borde ha släppt det så långt. Vänersborg med bollen i alla fall. Innehavare av bucklan för Vänercupen även denna säsong. Nu har man 4 minuter kvar på matchen, säger man. Det innebär att man ska spela ett matchminut 103. Vänersborg som kommer till anfall kan spela snitt inåt bakåt, men det är Villa fötter och klubbor emellan i alla fall från Martin Andreasson. Andreasson med bollen vidare till Martin Karlsson. Karlsson som kan ta sig in på Vänersborgs plan här. Han spelar in den till Peter Björling. Björling får vända hem. Spelar den på Villa-spelare som lyfter in den är Martin Andreasson till till Axel Ekholm som får träff på den där på volley. Nu korrigerar man tiden till att det är 2 minuter kvar. Det innebär att man ska spela till 102 minuten. Och vi stod på 97 när man började. Då borde det varit i alla fall 5 minuter kvar. Då skulle man spela till den 102. Ja, det kan väl kanske stämma då. Om man inte lagt till något mer för det där gruffet som var, utan då valde man att bara göra det på det som var innan. Och det är väl kanske en korrekt bedömning för sig. Borvall med bollen, ska sägas. Vänersborg med den på egen plan här, va? Det är matchuret som har fått sig en knäpp och inte riktigt hänger med. Men det ska väl vara ungefär en och en halv minut kvar. Samtidigt som Nikita tar sig in på Villas plan här, va? In i straffområdet. Ska han avgöra? Ja, det kanske han skulle göra, men nej då. En jättefin vänster enhandsräddning utav Jesper Timfors i Villamålet. Ska Villa kunna kontra då? Ställa en sista fråga till om man ska få lyfta bucklan eller inte. Det är Johan Esplund som lyfter in mot Axel Ekholm igen. Och samtidigt så är det Borvall. Det är svårt för det med Borvall och Borvall. Borvall som glider ut med bollen. Villa får den högerhörna. Det kommer vara bland det sista som händer i den här matchen. Sätter man den, ja då är man cupmästare. Missar man, ja, då är det faktiskt Vänersborg som försvarar sin titel. Inte konstigare än så. Villa hårt drabbade utav att ha spelare som är borta också. David Karlsson, Daniel Andersson med rött kort. David Karlsson skadad. Ska vi öppna skyttar då? Martin Andreasson. Oh, där hade vi Kristoffer Norin som skjuter tätt över. Vilket innebär att vi har 50 sekunder kvar på den här matchen. Vänersborg leder 4-6.
precis vad som behövs för att försvara sin titel. Samtidigt som man har bollen i egen ägo. Villa spelare i Kristoffer Norin som försöker att störa upp spelet, men tiden tickar ju på. 30 sekunder kvar att spela. Vänersborg med bollen på Villas planhalva. Johan Kock som rutinerat tar bollen ner, kommer söka sig en hörna gissar jag och få tiden att gå. Ah, Johan Kock som faktiskt är ute med bollen. Bollen går död. Villa som har 20 sekunder på sig. 20 sekunder att svara upp på om det ska bli seger eller andra plats i den här ligan. Peter Björling som spelar ut till Norin. Norin som tar in bollen i straffområdet. Ska han få något med sig? Ja, det ska han väl kanske få, va? Nej, ingenting. Straffslag. Ja, domaren dömer straffslag. I den allra sista sekunden av den här matchen så döms straffslag för Villa Lidköping. Straff för Villa Lidköping. Sätter man den här bollen, ja, då är man titelinnehavare utav kuppen den här gången. Först så avvaktar man, men sen så väljer man som huvuddomare då Liljegren att gå in och faktiskt döma en straff på det här. Ja, var det andra ett slag så kanske detta var det också. Jag tycker väl kanske att det var relativt billigt ändå. Men okej då. Vem ska ta ansvaret i Villa Lidköping? David Karlsson, den vanliga straffskytten, är borta. Det är Johan Esplund. Esplund som får möjlighet att spela hem titeln till Lidköping. Missar han det här, det är ett skott kvar. Ja, då är det Vänersborg som vinner cupen. Mål, då vinner Villa. Domaren blåser, Esplund höjer klubban. Och det är David Borvall som räddar, vilket innebär att IFK Vänersborg vinner Vänercupen den här säsongen 2016-2017. Det är små marginaler som avgör det här. Men man får väl säga också att om vi får en repris på straffen får vi, va? Att det var väl kanske inte så där superduper bra slagen heller. Ska se här om vi får fram reprisen. Här kommer den. Ja, en lite väl högt upp kanske. Lite lägre ner så hade det varit tuffare för Borvall. Borvall kan komma ner och göra en bra räddning på den där straffen ändå. Vilket innebär att han spelar hem titeln till Vänersborg. Vänersborg som vinner med 4-6 i en ganska så stökig match blev det ju i andra halvlek. Där vi har två grova matchstraff i Villa och ett i Vänersborg. Där vi har väldigt mycket övertid på matchen och det var gruffigt. Men i en första halvlek som Villa spelade fantastiskt bra bandy, ledde med 4-1. Allt såg kassaskåp säkert ut. Men i den andra kommer Vänersborg ut med ett helt annat go i laget. Faktiskt ändå på den här steken. Man har ju 5 raka mål och man försvarar sin titel ifrån 2016-2017 i Vänercupen. Vi säger grattis till IFK Vänersborg. Vi säger väl kämpat Villa Lidköping och vi säger tack till Gripen bandy som också har varit med i den här turneringen. Och så kommer vi ses åter här ifrån Sparbanken Lidköping Arena igen sista helgen i september när Svenska Cupen går av staplar. För ikväll säger jag Jonas Sparis Johansson och Viktor Bergqvist. Tack för den här sändningen. Hoppas ni har haft det ungefär lika trevligt som vi. Godnatt!